Sex omgångar kvar i kampen om Lennart Johanssons pokal, så laddar vi här och nu upp för en match som heter Duga. Det är seriefinal, det är Djurgården mot Häcken på ett Tele 2 som kommer att koka idag. Ett hemmalag som åkte på en stor förlust borta mot Degerfors senast, men som sen studsade tillbaka direkt och Marcus Danielsson och kompani stod för en imponerande insats i Europaspelet i torsdags när man besegrade Gent. På gästande Häcken så är skytteligaledaren Alexander Jeremy tillbaka från avstängning, när man nu ska göra allt för att försöka ta ett steg närmare det där SM-guldet som i så fall skulle bli klubbens första historiskt sett. Och det råder ingen tvekan om hur viktiga poängen som står på spel i den här guldstriden här idag. Varmt välkomna att hänga med oss. Himmel över Tele 2 Arena och det är en spänd förväntan i luften här inne. 12 grader ungefär, fina förutsättningar när det nu drar ihop sig ordentligt i den allsvenska serien. Vi är inne i den 25:e omgången, det är det bästa hemmalaget, obesegrade Djurgården hemma, mot det bästa bortalaget, obesegrat Häcken på bortaplan. Hur mycket avgörs idag? Det är ju bara att titta på den här tabellen och jämte. Ja, men det är väl lite så att den som vinner såklart skaffar sig en riktig fördel. Men jag är lite inne på kryss här. Mm. Då ligger vägen öppen för Hammarby. Att Hammarby som har Varberg hemma imorgon. Ja, och bra program överhuvudtaget. Så att kryss här, då ligger vägen öppen för Bayern guld tycker jag. Mm. Spännande. Om man tittar på hur det har sett ut för Djurgården till att börja med då, de senaste matcherna. Degerfors i Allsvenskan. Stor förlust på Stora Valla. Ja, så blev det ju. Och Djurgårdens absolut sämsta match i år i Allsvenskan utan konkurrens nästan. De kom inte upp i nivå, så jag kan inte... När man kikar på den här matchen, då går inte att hitta många djurgårdare som kommer med godkända prestationer därifrån. Såklart, så desto starkare tycker jag att det är att resa till Gent och göra den matchen de gör. För jag tycker både Hjalmar Ekdal och Danielsson gör sina bästa matcher i år. De fungerar väldigt bra ihop och det kommer vara superviktigt såklart idag när man möter Häcken som är så duktiga offensivt, inte minst med Jeremy. Och lite revansch för Danielsson också efter självmålet i Degerfors. Ja, det lossnade efter att han gick in mot Degerfors, så fick han göra ett framåt också, så det var ju bra. Ja, vad tänker du annars då när du ser det här schemat som väntar? Ja, det är tuffa vecka nu alltså. Ja, tuffa matcher. Det här är liksom Häcken, det är Gent, det är AIK, så kommer Malmö på det. Kommer vila lite mot Sundsvall där, Norrköping och Mjällby. Så att det är ett tufft program, men Djurgården är så organiserade. De har varit smarta på hur de har byggt det här laget och hur de har liksom också roterat. Så att de ger inte bort mycket. Så den här matchen mot Degerfors, det var ju någonting som aldrig händer egentligen. Och ska man vara ärlig, hellre att det kommer i en match än att det blir utspritt på fredag. Mm. När det gäller Häcken då, så har man ju haft en otroligt fin säsong, men man har nu 4 kryss på raken. Ja, men alla poäng räknas, Karin, så att man kan tycka så här, en poäng bortom mot Varberg, vad är det? Man hade 5 avstängda och det är tufft att komma ner till Varberg och spela överhuvudtaget, så att den här poängen var ganska bra ändå tycker jag. Och de har ju liksom generellt tufft mot Djurgården, men om man kollar på deras schema som kommer så är det ju inte det lättaste schemat heller. AIK borta, Malmö hemma och sen så kan man kanske säga att Sundsvall är tuffare än Göteborg efter det vi fick ta del av idag innan. Men det är ju ett tufft schema med generellt då, Göteborg borta. Så det är inte ett lätt schema där heller för Häcken. För er som inte har koll på de tidigare matcherna så ska ni få det om en liten stund. Men först så ska ni få koll på resten av vårt gäng som syns i rutan. Vi kommer alldeles strax till er, Niklas och Anders. Men först ner till dig, Dilsen. Tack så mycket, Karin. Ja, den här matchen har inte direkt varit svårt för Djurgården att mobilisera. De går ju som tåget på 2 fronter och så tar de ju emot här den värsta rivalen, om SM-guldet i alla fall får vi säga. Ja, då är det över 27 000 sålda biljetter till den här matchen. En annan sak som talar för Djurgården utöver då publiktrycket är förstås
Sju raka segrar mot Häcken. Den senaste kom då 24 juli efter Elias Anderssons sena avgörande där de vände 0-1 till 2-1. Något som talar för Häcken då? Ja, det var faktiskt senaste matchen de förlorade, den mot Djurgården, och de är trots allt det bästa bortalaget. Så det är lite sviter som går upp mot varandra, men så ska det vara i en serie. Verkligen, matcher i matchen, det gillar man ju. Och tack till Känns så länge, mer intervjuer ner från dig snart. Niklas och Anders, på tal om matchen, er vi ska få höra under den. Men nu så vill vi höra hur känslan är där nere, liksom. Känns det i luften? Vad är känslan bland spelarna där nere? Jo, men apropå siffertätheten nyss då ifrån Dilchen, så fyller jag väl på med ytterligare några siffror. Det är den 201 gången som vi får den här typen av tidig seriefinal i Allsvenskan. Djurgården har spelat 17 av de tidigare 200, Häcken blott 4. Borde vara nervigt hos Häcken kanske. Ja, det borde vara det. Men känslan när man ser Häcken är att de faktiskt inte har något att förlora. De är här, de hade en katastrofsäsong förra året. Känns som en bonus. De ser väldigt avspända ut. Vad gäller Djurgården så kommer man utan matchvinnaren senast när de här båda lagen möttes på Hisingen. Elias Andersson är avstängd idag för blåränderna som ju matchar tätt nu för tiden och har ju annars en bred trupp också att gå på. Gör lite förändringar. Wikheim kliver in idag. Ja, precis. Azoro, ingen dålig match alls nere mot Gent. Men Wikheim har sett riktigt stark ut på träning, sägs där i Djurgårdsled. Och var också bra när han spelade ju, när han fick chansen att visa. En sån som kan bryta mönstret lite. Så det kan vara smart att sätta in honom i en sån här match. Häcken hade ju mängder av avstängningar senast i kryssmatchen mot Varberg. Får ju tillbaks det gänget nu. Men en som man ändå inte får tillbaks är Rygård, som har en lättare skadekänning. Man tar inga risker där med succémittfältaren, får vi kalla honom för Häcken. Som annars då får tillbaka till exempel Jeremejeff, viktig naturligtvis pjäs. Fredriksson, Gustafsson på mitten. Men som sagt, ingen Rygård, in med Romeo på mitten. Precis, Romeo och Amané som är ung talang som precis har förlängt sitt kontrakt med Häcken också, som är mer kanske Berggren-typ, lite riva och slit, lite mer löpstark. Två oerhört starka mittfält här, både Djurgården och Häcken, men Häcken kan definitivt matcha och Romeo får ta och försöka lite som det Rygård har gjort. Mm, stark trio på Djurgårdens mittfält, stark trio på Häckens och stark trio i studion. Tack ska du ha, Niklas. Det vet du. Här är vi starka här i studion. Och Irma, vad tappar man med att Rygård är borta? Ja, men jättemycket. Alltså, han är ju den spelare som bryter mönster på Häckens mittfält. Han är den som tar bollen framåt. Han gör mål. Han ligger bakom passningar framåt också. Så, han är en svår spelare som är svår att ersätta med tanke på att han är liksom länken hela tiden mellan försvar och anfall. Så tufft, jättetufft att ha Rygård borta. Han är ju egentligen Djurgårdens Magnus Eriksson skulle jag säga. Han ligger bakom allting, de här sista passningarna och såna här grejer. Så att klart avbräck för Häcken att han är borta. Mm, man tar ingen chansning där utan behåller honom hemma idag. En som däremot är tillbaka, han finns hos dig nu, Dilchen. Ja, skyttekungen tillbaka lagom till den här seriefinalen. Alexander Jeremejeff, en sån här match, hur mycket handlar det om att våga vara sig själv? Det gör det i alla matcher, men framförallt i en sån här på bortaplan. Försöker väl sprida budskapet att man vet inte hur många såna här matcher man får. Och se till att njuta och våga vara framåtlutad. Vad lärde ni er av Djurgårdsmatchen, den förra som ni spelade i Göteborg? Nej, men mest att det är ett jäkligt bra lag och att man ibland får försvara lite lägre och sen såklart så har vi ju sett möjligheterna vi har för att skapa någonting framåt, så jag tror det kommer bli en jäkla rolig match. Och framåt, vad behöver funka i spelet för att du ska ha en bra match? Nej, det är väl det som har varit hela säsongen, speciellt våra åttor, tior och överlapp på sidorna, och sen såklart vill man ju pressa dem högt och vinna bollen högt, det är närmare till deras mål då, så men som sagt, ett jäkligt bra lag och ett lag som vi har stor respekt för. Men vi ska göra det vi har gjort hela säsongen och bara köra idag. Kittlar det lite extra? Ja, helt sjukt. Men det är ändå, man vet att det är läge att slå på nu och gå in i bubblan och vinna en fotbollsmatch. Liksom. Så det är underbart. Tack. Ja, tack.
Alexander Jeremejeff, skytteliga-ledaren, även om Marcus Antonsson knapar in det där avståndet som han har. Vi får se om det blir några mål från Jeremejeff idag. Vi ska titta på mål ifrån de tidiga matcherna som har spelats idag. Om ni inte har varit med oss på Discovery Plus så har ni här höjdpunkter ifrån Elfsborg. Kalmar, ett Kalmar som imponerar. Här är den 42 minuten. Nanasi målskytt. Ja, jättefint mål. Ett inlägg mot bortrytan. Nanasi tar emot en iskallt avslutar i tunnelläge där. Så att, ja, det är en ruggigt, ruggigt imponerande seger utav Kalmar den här matchen. Mm. Mot ett Elfsborg som är, ja, ruggig form helt enkelt. Men det verkar vara hela havet stormade nere. De bytte spelare högt och lågt. Och nej, de fick inte till det. Och Kalmar, de fick till det. Så att det är bara att lyfta på hatten. Sakfikidis där. Malmö, Värnamo då. Slutar mållöst idag. Mm. Kanske. Hade ju oavgjort också borta mot Värnamo. Men jag trodde nog att Malmö skulle vinna den här matchen. Så tungt, tungt, tungt för Malmö igen. Mm, chansen där alltså, Magashi. Här då, här händer det grejer uppe i Sundsvall. Sundsvall som alltså ledde med 3-0 mot IFK Göteborg. Ja, det är otroligt. Alltså, de har vunnit nu mot Malmö hemma och IFK Göteborg hemma. Det är väl stort sett de enda segrarna de har. Det är klart det är inte så. Men att ja, de sprattar till lite där nere, Sundsvall. Ruggigt dåligt resultat av Blåvitt. Mm. Och kommer nog gnällas rätt så mycket på Stare efter den här matchen. Mm. Toppstriden har vi redan varit inne på. Det man kan konstatera är att Kalmar alltså klättrar upp till en tredje plats nu och imponerar stort i en tabell som ju är haltande. Värt att notera också är ju att AIK spelar samtidigt som matchen här på Tele 2 idag, den mellan Djurgården och Häcken. Och det är precis den som vi ska fokusera lite mer på nu, och vi ska göra det med att blicka tillbaka lite på hur det har sett ut den här säsongen fram till den här matchen för de här båda lagen. Kan vika in och skjuta, väljer att släppa på Bengtsson. Och bollen i stoppen runt där i målet öppet. Och där är det 2-0. Han gör hattrick i allsvenska premiären. Alexander Jeremejeff med sitt tredje mål för kvällen. Och det är 4-1 till Häcken. Eriksson hittar den där luckan. Och så sätter han bollen på Joel Asoro. Och 4-0 Djurgården. Ja, han är så kylig. Placerar in 3-1 för Häcken. Alexander Jeremejeff är tvåmålsskytt. Det är ett mot ett läge i en möjlig kontring. Här kommer hörnan som lyckas i mål! Fotbollen är brutal ibland. Det är surt att åka på 0-1 här i 3. Aggressivt täcker via läget. Ja, och kolla Berggren där. Här kommer Berggren. Och han lurar in sig och 2-0 Häcken! Nej, jätteskönt. Viktiga 3 poäng. Viktig seger. Ja, titta! Titta, bollen är i mål för Häcken i den 96:e minuten. Det 31:a allsvenska mötet mellan Hammarby och Häcken slutar med det 16:e krysset. Eriksson, bra myta här. Banda vrider det där inför 5-1. Nadetina petar vidare för Banda. Emanuel Banda petar in och här tittar vi. Jag har drömt om det här så länge. Helt fantastiskt. Edvardsen släpper och här är Emanuel Banda. Klackar bak för Kyller. Ska han avsluta? Rasmus Kyller lägger vidare för Piotr Johansson som avlossar med höger. Han tycker Edvardsen och här kommer avslutet i mål! Och där är det slut. Djurgården tar sin 6:e raka seger i Allsvenskan och går upp i serieledning. Och inte han på det, släpper ut ur toppland. Med lyftningen kommer nicken och tar den här bollen vägen. Jeremejeff i mål! 94:e minuten! Alexander Jeremejeff! Vilket slut. Det här är overkligt. De här matcherna är väldigt speciella. Idag var det en otroligt speciell match för mig. Min brorsa stod i blåvittklacken och hela de här dagarna. Ja. Häcken kryssar för 4:e matchen i rad. Njut av att du får en del av en guldstrid. Det är inte så många som får det. Ska försöka. Ja, det är alltså ettan mot tvåan. De två bästa lagen så här långt i serien. Och om man bryter ner lite grann hur säsongen har sett ut då. Om vi börjar offensivt, Alex, så är Häcken etta. Ja, det är lite Häckens DNA. Mm. Att man kör full fart framåt. Och det visar de här siffrorna också.
Man lägger bort lite försvarsspel för att man vill vara framåtlutad. Man vinner gärna med 3-2 och man skaffar också en trupp och ett material för just att det ska bli så här. Så det är inte jätteförvånande att de har högst nästan på allting. Nej, verkligen inte. Först och främst väldigt imponerande siffror. Sen är det så att de flesta lagen börjar åt andra hållet. Att man tänker på balansen när man anfaller. Man ska ha mittfält som stannar kvar, ytterbackar som stannar kvar. Men Häcken gör ju verkligen inte på det sättet som Axén är inne på. Utan de tänker ju framåt först och främst offensivt. Och där är de bäst i allsvenskan. Det här är ju på Tele2 Arena också, men mot Hammarby. Och hur de hittar trianglar i speluppbyggnaden. De vill vara med hela tiden. Alltså alla mittfältare vågar vilja ha bollen på fötterna hela tiden. De kommer runt med ytterbackar. De möter och de har två snygga mål från den här matchen mot Hammarby. Så där får Djurgården verkligen se upp här också. Börjar på ytterkanten som tar oss in i den här ytan som de alltid är intresserade av. Därefter, titta hur många spel de attackerar med. 1, 2, 3, 4, 5 och sen den sjätte som går in i offensiv straffområde. Så det spelar inte så stor roll att i det här läget missar man det första läget. Men man har direkt en spelare bakom och tre spelare kvar i offensiv straffområde. Det är de tydligaste bilderna. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 spelare. 8, 9 utanför, så man stannar med en på egen plan halva. Och sen så skälper det ju inte att man har Alexander Jeremejeff som sätter dit de där bollarna också. Så jätteimponerad av Häckens offensiv. Ska bli intressant att se den idag. Tittar man istället defensivt då, så är det faktiskt Djurgården som är bäst. Ja, men de har ju en helt annan balans, exakt den balans vi var inne på, att Djurgården är noggranna med det, att de stannar med centralfältet, de stannar kanske med en ytterback, för de vill inte åka på kontringar bakåt, så lite natt och dag i hur de anfaller. Det har sett bra ut, men det har sett ännu bättre ut under säsongen enligt dig. Ja, alltså Isak Hien kom ju från ingenstans kan man säga in i det här Djurgårdslaget, och när Löfgren var sjuk på försäsongen och så spelade ju han in sig i det här laget och är ju samarbetet med Ekdal, så är ju han den snabba av dem, den aggressiva av dem, gillar att gå in i ryggen på forwards, vinna bollar och så vidare. Så de hade ett otroligt, otroligt bra samarbete. Jag säger att Danielsson är ingen dålig ersättare till det, men de är lite olika varandra. Hien är ju lite mer aggressiv, framåtlutad, medan Danielsson är mer tänkande August, läser av och gör det på ett smart sätt. Så här. Men det som har skillnaden på siffrorna, det är att de inte har spelat ihop på länge och de har inte heller fått gjort det flera matcher. Nu såg man mot Gent. Det där är två riktigt, riktigt bra mittbackar. Så över tid så kommer det bli lika bra siffror. Och en spelare som var riktigt bra mot Gent, precis som du är inne på Alex, det var ju Hjalmar Ekdal. Men det är ett intensivt schema just nu och det här var en match som kostade på. Jo, men det var en tuff match. Vi mötte ett väldigt bra motstånd och vi fick försvara stora delar av matchen. Så naturligt att man är lite seg efter den matchen. Alla gjorde ett hästjobb, så ja, absolut. Men vi har nog återhämtat oss så bra vi kan. Och toppmatcherna avlöser varandra. Häcken hemma idag, Jeremejeff på topp. Hur maximerar man chanserna att få stopp på en sån spelare? Ja, men det vill bara vara påkopplad hela tiden. Man vet att sådana spelare har alltid ett S i rockärmen och kan göra lite vad som helst. Så det är var beredd på allt och verkligen, som jag nämnde, att vara fokuserad hela tiden och göra de här små grejerna varje gång. Hjalmar Ekdal som har riktigt bra alltså mot Gent senast. Det är intressant att se. Hoppas att orken håller för Djurgårdsspelarna, för er som håller på dem. Ni har fått tillgång till båda de här lagen och ta ut er best of 11. Och Hjalmar Ekdal är såklart med. Ja, men det är han ju. Efter matchen mot Gent så skulle det inte vara världens skull om Danielsson var med. Men sett över hela allsvenskan så platsar han inte in i min backlinje i varje fall. Utan det är Jakob Widell Zetterström i mål. Och som vi har varit inne på, Djurgården är bättre defensivt än vad Häcken är. Och det ser man också i den här backlinjen. Vänsterback tycker jag att det är den svagaste positionen i båda de här älverna. Där Elias Andersson har varit bäst. Mittfältet så har jag Rygård, jag som är Gustafsson och jag har Magnus Eriksson. Och offensivt så tycker jag att den svåraste positionen egentligen var den som jag väljer till Oskar Ruddenäs. Han är en liten personlig favorit hos mig. Alla älskar honom inte idag, han bänkar till exempel, men han är född 2002. Det är hans första år i Allsvenskan, han har gjort 7 mål och några assist på det. Så skulle jag vara tränare skulle jag vilja ha Oskar Ruddenäs i mitt lag. Din Dalek, din elva. Ja, Irma har redan sagt allting om målvakt och backlinje egentligen. Hovland kommer ju med för att inte Danielsson spelar så länge, annars hade Isak Hien varit där också, så att där får han komma in på en liten nåder kan man säga. Sen på mittfältet så tar jag en skojar till det lite och väljer Hampus Findell istället för Magnus Eriksson. Nej, jag tycker att Hampus Findell har gjort en jättebra säsong och sticker ut på ett sånt sätt att han ska med i laget, ingen tvekan.
Och sen framåt då, så på högersidan där som vi sa, där går jag på Asoro. Det går inte att se bort från alla hans mål och hur viktig han har varit med sin fart och så också. Så att, det blir 7-4 till Djurgården från mig i det läget. Och det är ju också för att de är ett bättre lag. Men de här fyra i Häcken, i alla fall tre, de sticker ut rätt så bra. Men det är övervikt på Djurgårdsspelare i båda era elvor. Betyder det att de vinner dagens match då? Alltså mycket talar för att Djurgården kommer vinna här hemma på Tele2. Men det jag tycker är att Häckens spetsspelare är lite spetsigare än vad Djurgårdens är. Alexander Jeremejeff till exempel. Alltså det är ingen på den här planen som har den formen han har, som gör så mycket för sitt lag som Jeremejeff gör. Så det finns definitivt inga garantier om att Djurgården vinner den här matchen. Nej, men det finns lite den här, vad ska man säga, i Häcken då, att klara de av den här pressen nu med 28 000, Rygaard är borta. De har varit här, varit utklassade i kuppen och sen gjorde de en bra match mot Hammarby men släppte en 2-0-ledning. Så det är inte så att de känner att vi kan åka hit och skrälla, utan det finns en liten sån här, tror jag, att en poäng här, det är helt okej. Okay. Verkligen. Hur som helst blir spännande. Om bara en liten stund så är det dags. Ni ser 9,5 minut till avspark mellan Djurgården och Häcken. Seriefinal. Vi ses alldeles, alldeles strax. Sändningen från Allsvenskan presenteras av Unibet. Lendo.se. Santander Consumer Bank och Däckteam. Sändningen från Allsvenskan presenteras av Unibet. Lendo.se. Santander Consumer Bank och Däckteam. Vi laddar för match här på Tele2 Arena. Uppemot 28 000 väntas komma hit idag och se seriefinalen mellan Djurgården och Häcken. Vi har varit igång sedan 17.00. Vi har bland annat pratat om det täta matchandet förslås för Djurgården. Kan man ladda om efter succén mot Gent i torsdags? Det återstår att se. I Häcken så har man Alexander Jeremejeff tillbaka från start och tillbaka i match efter att ha varit avstängd. En oerhört viktig spelare, det säger sig själv när det kommer till Häcken. Den här inramningen, det är precis så här det ska vara nu när Allsvenskan drar ihop sig och vi har en sån här match att vänta. Och det kommer bli en spännande match såklart, och jag tror att, eller jag är tyst nu, vi lyssnar lite. Sång naturligtvis i väntan på det. Alltså, vad tror ni vi kommer få se då? Ja, men min känsla på något sätt är ändå att vi kommer få se mål. Och jag tror att det kan bli... Alltså, det blir ingen 0-0-match och liksom ställningskrig. Utan det kommer bli två lag som vill spela offensivt. Och det är bara frågan, vem klarar av det på bästa sättet? Det är klart att Djurgården, hemmaplan, kommer bäras fram av de här. Flyger fram efter matchen i torsdags. Det är klart att det är lite fördel Djurgården, men ett tidigt Häckenmål kan ju ställa till det lite här med både humör och så vidare. Nu då, nu lyssnar vi. Thank you.
och en härlig inramning som sig bör inför ett sånt här toppmöte. Glenn Nyberg har fattat bollen och är alldeles strax redo för match. Dilshan är redo för mig. Tack så mycket Karin. Vi börjar med för Mattias Högmo i Häcken. Sex poängs match i guldstriden. Hur du leder när man säger det bara. Hur ska ni ta er an den här? Tänker nu i... Vi regnar med att Djurgården kommer att gå hårt ut. Så det är viktigt för oss nu att få satt tryck på dem. Och att vi kommer runt på kanterna. Få löp in i dybden bak dem. För de står upp. Och samtidigt att vi är rörliga i våra passningsspel. Den senaste matchen, är det där ni har utgått ifrån? Där de fick verkligen tryck på er och ni liksom kom ner och blev pressade? Jo, men den här typen av kamper böljer ju lite. Så vi, som på hemmamatch så hade vi våra perioder och de hade sina. Och sån vill det nog kunna vara idag också, tänker jag. Och när man då blir låg mot Djurgården, det är ju oundvikligt under perioder. Vad är viktigt då? Jo, men det är ju så, det är viktigt framförallt om man behåller aggressiviteten. Och sen då är duktig övergångsspelare och tar kontringarna. Tack så mycket. Tack. Ja, det där var Per Mattias Högmo. Vi ska prata med Kim Bergstrand också. Kim, ni hade väldigt framgång mot dem borta när ni fick ner dem långt ner och de fick försvara sig lågt. Hur mycket av den varan vill du se idag? Det vore ju angenämt, såklart. Det är klart att vi vill styra och ställa, men vi får se. 3-3, skickliga spelare på mitten rakt igenom. Hur pass viktigt är det att ni får kontroll om den där kampen? Alltså, det är så mycket som är så himla viktigt och det är en viktig del i det hela såklart. Men det kommer att vara viktigt överallt på planen att vara bra. Så, ja. Så ska det vara i toppmatcher? Absolut. De söker gärna 2-1 på kanterna. Hur får man stopp på dem? Ja, men det gäller att flytta laget och kommunicera vem som gör vad i de här så kallade fickorna, man väljer att kalla det. Där är de väldigt skickliga. Vi löste det bra senast. Hoppas att vi kan göra det idag också. Tack så mycket. Tack. Det är nu som Alexander Axén sa i studion att det kommer att bli åka av från båda hållen och mål förhoppningsvis. Precis här, laget som är så starkt, Viken får kommit in från start istället för Asoro och det här är ett lag som känns oerhört stabilt och homogent. Ja, mitt ljud föll ifrån tydligen ett tag, men nu är jag tillbaka på gott och ont såklart. Men även Häcken mönstrar ju på pappret en 4-3-3 uppställning för att möta detta Djurgården. Innan avspark så ska vi ha en tyst minut här på Tele2 för tidigare Djurgården-spelaren Jan Öhman som var 80 år gammal. Var med och vann SM-guld 1966. Det finns en just nu att ha två matcher med Rune Pettersson som ett företag jag håller på med i den här planen. Det är så imponerande av våra spel och sin dryga närmöjlighet. Där allting fanns på plats som god och bra att ha. Så som ofta hjälper man mycket riktigt innan i laget. Vi kommer även att lära mig att spela ett av den frifotade dikten vi har med oss. Som kom till Djurgården i säsongen 1966 och som finns en kvicka följde i den till SM-guldberget samma år. Jag spelade några i framtiden 1968 och fortsatte sedan karriären i USA. Vi vill ta till för en jakt där vi hela dessa två Djurgårdskämpar med tyst minut.
Ronny Pettersson hedrades på detta sätt. Glenn Nyberg ska hedra domarskråt efter bästa förmåga i den här matchen. Där det är lite mycket att säga, men inte allt för mycket att säga att guldet står på spelande. Ja, men det är så pass få matcher kvar efter detta. Det är 15 poäng att spela om efter den här matchen, så att det är klart att den här sätter ändå en viss prägel på fortsättning. Vi är igång. BK Häcken från Hisingen har sparkat igång den här matchen på Tele 2. Där man tidigare alltså varit och gjort en bra insats mot Hammarby, men släppte in två hörnmål till ett kryssresultat där. Där man har haft stora, stora problem mot detta blårandiga lag den senaste säsongen. Men titta på den här starten! Ja, det skiljer någon centimeter i träffyta för att den där ska rulla in istället för utanför. Ja, det är ett jättefint anfall och det är faktiskt en som det nästan borde varit mål där. Känns som att man kommer rätt till bollen, Larsen, men missar faktiskt. Och aggressivt, hungrigt Häcken. Apropå det vi hörde ifrån tränarna och inte minst då gamle Djurgården-tränaren Per-Mathias Högmo som pratade om just det där. Djurgården kommer komma ut hårt och aggressivt. Då gäller det att vi kommer runt på kanterna också. Lyckades man med efter 10 sekunder ungefär. Här får skytteligaledare Alexander Jeremejeff med sin frispark. Bra gjort av Jeremejeff här som är snabb i fötterna och tanke. Kommer runt en liten höfttackling från Danielsson. Inte så farlig kanske, men frispark. Samuel Gustafsson, som Jeremejeff, har stängt senast, slår den här frisparken. Som blir farlig den också! Flaggan kommer upp. Ja, det är positiva inledningsminuter av Häcken. Ja, verkligen. Offside för att det är nicktouch där. Då kommer i andra läget Jeremejeff in i offside. Men otroligt stark inledning. Vi har spelat i 2 minuter och det är 2 riktigt bra chanser för Häcken. Det är klart. Sätt dit dem om du ska vinna matchen. Första attacken för hemmalaget. Edvardsen. När Ekdal i lugn och ro kan ta hand om den där bollen. Och nu då ungefär så har vi kanske hamnat för första gången i den här matchbilden som många förväntar sig att vi kommer få se periodvis i alla fall. Djurgården med bollinnehav, offensiv planhalva, bollerövringar också. Man får stopp på Häckens kontringsattacker. Här är det Jeremejeff som är stoppad av Danielsson. Men visar ändå självförtroende alltså. Den där passningen är ju strålande. Och så tittar man såklart från Gustafsson efter Jeremejeff. Han var inte där. Larsen istället får läget. Och gör den första hörnan i matchen. Häftig inledning på den här matchen. Den där passningen från Hovland är grymt fin. Och följsamt också av Gustafsson som sen bara egentligen inte har så mycket alternativ. Det går för snabbt. Jeremejeff hade ju precis varit så vridigt och vänt lite grann på egen planhalva och inte hunnit upp. Den position han ska ha såklart i de här spelvändningarna i offensiv straffområde. Den första ytan på hörnan. Sätterström. Erik
som klivit långt ut på kanten för erbjuda alternativ. Bengtsson som valde Ekdal och Danielsson istället. Eriksson svepar fram den här bollen, gör det med fin precision. Viktor Edvardsson har tagit några bra djupledslöpningar inledningsvis så här för Djurgården att dra ner bakom Häckens backlinje. Vi bara fortsätter med det där. Hansson. Får vara med och lira lite han också. Sätter lite semipress. Även Hovland som spelar där för normalt öppnande passningen för ett par minuter sedan. Johansson. Hammarby imorgon hemma mot Varbergs Boys. Ska vara tre poäng där på pappret för Bayern. Kalmar vann idag starkt i Borås. Väldigt starkt. De som just nu är närmast att sätta lite skrämselhicka i de här båda. Ekdals boll. Ja. Riktigt fint slagen. Matchade Hovland så uppspel nyss. Rapport och mittbackar. Kundell. Nu är samarbetet när Djurgården försöker bygga lite grann. Vi hade tinats också ut på Johansson. Schiller, Eriksson. Bengtsson hängt med. Nu har vi hörnflaggan. Konkurrens på den positionen av Elias Andersson den andra halvan av den här säsongen. Överpassning. Gustafsson till Larsen. Ja, det där är lite onödigt med tanke på att man har fått jaga lite på de senaste minuterna. Bra att komma upp och få etablera spel. Då kan man få det ändå. Det är bollvinsten. Sadik som ser in framför Eriksson. Hammar. Tickar Larsen bra. Johansson försvarar. Han hamnar hos Schiller. Eriksson inte riktigt i balans. Ännu mindre så efter den tacklingen. Schiller slår en chansboll mot Altinats. Tyckte faktiskt att han kunde slagit den mot Edvardsen i första läget där när han istället håller i. För Edvardsen drog iväg. Son på ett. Danielsson är ännu bättre i närkampen mot Larsen. Viss skillnad i
energi och tempo när Djurgården vinner boll jämfört med när Häcken gjorde det nyss. Sätt att anfalla ändå när de vill komma från en kant till en annan med fina vändningar. Magnus Eriksson som haft några chanspassningar som inte riktigt har blivit lyckade ännu. Men också att det är Häcken som är otroligt bolltrygga när de bygger upp så här. Inte rädda att spela in framför eget straffområde. Bruna Gustafsson skickliga och trygga med boll. Som fastar, men det kan komma nya möjligheter. Nej, den är över linjen. Påpekat ett par gånger med Magnus Eriksson, lätt att säga att man slarvar lite grann i de där passningarna, men det måste ju vara en tanke med att slå dem lite på chans på det sättet som Wikheim gjorde nu också. Ja, men absolut. Man vill ju hitta in bakom motståndarnas backlinje. Jag sa tidigare att Edvardsen har gjort några fina löpningar in där, men inte fått bollen alltid. Wikheim försöker långsamt väga sig fram, gick inte. Man kan vinna tillbaka bollen på mittplan. Sinats. Findell och så sticker Edvardsen på det här sättet. Radetinas kommer med nästa löpning. Wikheim på bortre såklart i straffområdet. Edvardsen får inte till inlägg. Eller skottet. Eller skott. Kanske. Det var där bra gjort av Findell som hittar Edvardsen i en fin position. Fått upp farten sedan en tid tillbaka, skjuter in inlägget. Häftigt att se Piotr Johansson som tar en handbollskantspelarlöpning tidigt. När Hjalmar Ekdal spelar den i sidled till Danielsson så är han redan iväg i sin löpning. Och en riktigt fin boll av Danielsson också. Där har vi den här snabb boll in bakom backlinjen. Det är ett sätt att komma direkt till en farlig yta. Fint chippat upp på Gustafsson. Man gillar ju chippa upp på mittfältet. Ja, säger du som gammal mittfältare och gammal mittback.
Sadik in med bollen under Manar Ekdal. Eriksson slår bort den passningen. Neo som nästan blev lite perplex. Inga uppenbara alternativ framåt. Liten duell där med Ekdal och Jeremejeff som Glenn Nyberg hade verkar ha koll på. Lamm såg en begärlig yta där bakom och Häcken får med sig hörna nummer två. Som sagt imorgon på den här arenan kommer vi mot Boys från Varberg. Definitivt gäller Europaspel för Hammarby. Kanske även guldvittring, lite beroende på hur det går här idag. En signal från Nyberg. Häcken får fortsätta trots ett par spelare som ligger ner. Det gör ont på Findell att få den där ryggsäcken. Det betvivlar jag inte. Frågan är om det är ett regelbrott eller inte. Nej, inget regelbrott. Det är, vi ser också att Hammar går på boll och tittar. Och är högt upp. Han är ju 2 meter lång nästan bara. Han stående Findell dock blir ganska ordentligt tilltryckt. Så det är ju ett rent upphopp från Hammar och en ren nick egentligen, men det är tung pjäs att få över sig. Ja, och där Hammar då inte ut och svingar med armbågen utan håller in den, så blir det ju ändå armbågen som träffar. Ja, så det blir med Findell. Dilsen. Och då rapporterar jag om upprörda känslor i Häckenlägret efter den där situationen. De vill ha åtminstone frispark, men även målvakten Peter Abrahamsson sprang från sitt mål upp till mittplan och sa att det där ska vara straff. Till fjärde domaren, ja, som sagt, upprörda känslor här nerifrån, men framförallt från Häckenläget. Jaha, men vilken situation menar de då? Jag uppfattar ingen riktig straff här. Måste ju ha varit situationen dessförinnan, va? Det kan ju inte gärna vara att Findell ska få straffen emot sig här. Det var ju lite stökigt. I första situationen så att säga, där bollen gick förbi på hörnan. Vi kollar på det här och ser om vi kan se någonting som Abrahamsson har sett inne i mitten. Och nej, jag är Okej. Lite oförstående i så fall till Abrahamssons tyckande i det läget. Ja, om det ska vara någon slags att Findell kliver in och stänger Hammar, men det är... Ja, han kommer in. Hammar träffar bollen, Findell träffar Hammar kan man säga, men... Nej, det kändes inte som en straff spontant. Dock lång tid innan Findell kom upp här och det... Vi får se hur han tar smällen. Verkligen att för säkerhets skull är någonting som
går igen i hur man betraktar den här smällen mot Lindell nu också. Spelet är igång igen i alla fall. Ganska långt avbrott där många Djurgårdens spelare samlades runt Findell. En del säkert för att se hur det var med honom. Kanske även för att språka lite om matchbilden medan Häcken inte riktigt hade samma knatte-fnatte-chatte-klunga någonstans på planen. Här vinner Gustafsson bollen. In mot Jeremy. Landar istället i nästa läge nästan för Sadik. Findell är alltså utanför. Hammar har kommit in så det är 11 mot 10 just nu. Edvard känner en mot fyra, men det kan gå bra ändå. Viker av förbi Hovland, möter närmast Hammar. Edvard känner, väntar in löpningen här från Wikheim. Eriksson ser att det fanns yta här borta. Flygande anfall Djurgården nu som avslutas med att bollen nickas ut ur straffområdet. Gustafsson kan tåa den fram, får en liten smäll sen av Johansson och vill ha frispark och får det. Samtidigt som Findell står redo här mellan bänkarna att hoppa in igen i spel. Ja, och Findell inne på plan igen. Piotr Johansson klarar sig undan varning i den situationen. Skulle kunna ha varit det med tanke på det här att man hindrar ett lovande anfallsförsök. I så fall hade han varit avstängd i derbyt nästa vecka. Ja, det är han och Besar Sabovic i Djurgården som riskerar en avstängning i den matchen. Men det där var ju ändå långt ifrån mål. Ska det behöva bli... Nej, absolut. Jag håller med. ...för en sån situation. Glenn Nyberg har koll på matchen så här långt. Jag bara säger att det bland de där situationerna kan generera ett gult. Gustafsson in i högern av spelare först på den bollen. Romeo kan tåa den vidare på Sadik som inte hade alternativ utvändigt. Tämligen stängt inåt också. Nu har Fredriksson fyllt på för Häcken. Borta är Lund. Har spelat. Gustafsson till Lund som får nytt försök mot Johansson. Larsen. Gustafsson. Findell. Larsen. Och det är tidigt. Sparken mot Danielsson i första läget. Nämligen detta. Det är ju det här med att komma in i ryggen på spelarna som man vill stävja. Därför tillsägelsen. Simon Gustafsson på fötter igen och Borsan Samuel med för andra gången i matchen en frispark från precis det här läget. Så det är ju på fin yta då, men avvinkat för offside. Tidigt i matchen. En liknande variant den här gången undan av Ekdal. Det är bra känsla i det inlägget från Gustafsson. Här frambollen den här gången. Det är Romeo till Sadik. Inspelet undan av Danielsson. Djurgården satte ganska intensiv press med en hel del spelare där på Häckens mittfält. De var lugna i pressspelet och då när inlägget kom var det faktiskt man-man i straffområdet. Stort sett klarar Djurgården av det i alla fall. Hort av Johansson där i duellen mot Larsen. Även om Larsen var först på bollen så blev det ju enkelt för Findell sen att ta hand om. Kim Bergstrand ute nu från bänken och irriterat. Skrik och lugna ner spelet lite. Tjusen har gått fram den här passningen, men det gjorde den inte. Istället bollvinst för Djurgården, Edvard Chen. Uppstoppad, Findell. Schüller, den där är bra på Eriksson som kan ladda härifrån! Riktigt fin sekvens. Först som Eriksson vinner bollen och sen är det han som avslutar anfallet också.
Ja, tungt skott. Studsande bollar inte lätt heller. Men där ser man Magnus Eriksson smartness när han läser den passningen i uppspelet. Bryter högt. Lite flyt i nästa situation. Eriksson kliver in och vinner bollen. Findell kan ta den framåt mot Radetinac. En mot en där ute på kanten för Haris Radetinac. Vinklar in den där bra. Djurgården har sin första hörna i matchen. Det är först brytningen från Magnus Eriksson. Ingen frispark, skulder mot skulder, även om det är tuff. Och sen jag tycker jag Findell gör den här mottagningen bra. Man tror han ska vända tillbaka, vänder inåt. En Häcken samlar. Hörnan framför bortaklacken från Hisingen. Ett par hundra personer där som närmast vittne till att Eriksson drar in den här bollen framför mål. Lite samma läge som Larsens chans tidigt i matchen. Det är utanför med ganska många meter, men det skiljer ju inte många centimeter i den där träffen. Nej, men jag såg att Jeremejev språkade med assisterande domaren på linjen där och tror att det hade blivit frispark till Häcken om det hade hänt något. Flaggan stannar nere för Larsen! Vidare Zetterström! Lund in med bollen. Magnus Eriksson. Ta det lugnt här nere vid kortlinjen. Och vill precis det där. Ja, det är protester från hemmapubliken. Vi stod ganska bra i den här vinkeln här, om det var offside eller inte. Men flaggan stannade nere. Ja, och det kommer. Han kommer lite för liksom inte riktigt den här vinkeln. Kommer för nära vid det Zetterström som är lugn och gör sig oerhört stor. Larsen får ta ett extra tillslag, tror jag, från vad han ville där när Ekdal kom in. Och då försvann chansen, för han kom för nära målvakt. Men också bra målvaktsspel som sagt. Det är det sättet som är lugn i det spelet. Finboll Danielsson. Djurgården kan fylla på in i straffområdet nu! Den här bollen kan ju studsa lite hur som helst, såklart. Ja, men den här Häcken får försvara felvända också. Ja, precis. Och så är det svårt med Edvardsen som tar sig in. Man vet inte vad han ska göra. Sen har Findell i år hittat en otroligt fin mittfältsroll. Jag tycker att han jobbar över stora ytor och tar de här löpningarna in i straffområdet som den där. Jätteläget nyss. Gustafsson till Lund. Riktigt med på den bollen sen. Samuel Gustafsson. Sen Findell håller bollen i spel på linjen. Radetinac får den tillbaka av Edvardsen. Fångas i flykten och missar passningen. Bra gjort av Radetinac hela vägen till sista passningen som han sen slarvar lite med. Men
intensivt nu. Jeremejeff. Timmen avverkat snart, och som ni ser och som vi också såg från där vi stod, till och med ännu klarare kanske än så. Onside, Larsen. Ja, snabb, kvick, men återigen lite för tätt. Häcken helt överlägset i Allsvenskan den här säsongen med att ha skapat då också. Det är ju en bra sak, men borde kanske ha gjort ännu fler mål än man har gjort vad gäller de här klara målchanser. Klara målchanser är alltså när det inte är fler än målvakten i vägen för avslutaren, som för Larsen här till exempel. Lite överraskande inte att Degerfors är i topp 5 på den där listan. Men ändå, man kan konstatera att de har haft ett par chanser idag också här precis i början av matchen, och den här inte minst. En underhållande match att titta på. Det är två lag som är oerhört distinkta när de kommer fram. Häcken som bygger och sen så växlar de tempo snabbt, och Djurgården som är oerhört snabba till att komma till lägen. Hammar får fram den där bollen bra. Romeo efter Jeremejeff. Då står Djurgården försvaret och sover lite grann. Häcken kan vinna tillbaka bollen just utanför straffområdet. Wikheim som dräller med boll. Gustafsson. Bra spel in till Brorsan. Ingen annan råd än att stöta ut den här bollen till slut. För Bengtsson till en hörna. Svan står hemma klacken som gör sitt bästa för att störa nu när fokus läggs på bland annat tvåmetersmannen Hammar såklart, som rör sig mot den första ytan. Vid den sätter Ström där på en halvträff, så kommer ett sånt där avslut som framförallt är till för att inte bjuda på en kontra. Kommer nästan ändå. Edvardsen får den där bollen i ryggen, så kan Häcken vända istället. Här är Jeremejeff mot Danielsson. Danielsson vann den tvekampen. Ja, men Danielsson som släpade efter lite, upphävde offsiden. Gustafsson, bra uppfattat. Jeremejeff kunde inte dra fördel av farten som Gustafsson satt i den passningen. Häcken får börja. Sig fram bra här Häcken. Gustafsson. Passningsvägen stängd av Eriksson. Fridriksson istället in framför mål, och den där bollen studsar ju rätt för Wilhelm Zetterström. Som ändå, ja, det gäller att vara med där inne. Få ner händerna. Ja, annars hade vi haft ett Danielsson självmål till här faktiskt. Studsar ju på hans ben, men målvakterna har otroliga reflexer. Den ska han ju vara med på. Wilhelm Zetterström såklart, men smart det där, vi kallar sådana här Roberto Carlos inlägg från Fredriksson, skjuter in bollen. Jag brukar kalla Roberto Carlos i alla fall. Och det är ju att man drar in dem sådär. Kan studsa som detta fallet. Mm. Elanga inlägg. Kanske vissa skulle benämna det också. Nittetalister får googla i vanlig ordning. Radetinac rör sig ut lite grann, spelbar. Det blir Findell som det kortare alternativet istället. Då har Radetinac lämnat plats hos Johansson där ute på kanten. Djurgården generellt med det lite högre bolltempot i den här typen av spel jämfört med Häcken. Letar lite ivrigare efter vägarna fram.
Ja, det är intressant det där, för Häcken har ett annan typ av uppbyggnad där man tar det lite lugnare men växlar tempo rätt så snabbt sen när man väl sätter fart. Finell får vända upp bra. Edvardsen kommer inte ta bollen vidare. Radetinat släpper för Johansson. Ekdal. Eriksson. Vill man ju gärna ha honom såklart med den där vänsterfoten. Kontrollerat av Schüller. Sen tid på att smyga in den här bollen. Tinats Johansson. Belägring nu av Häckens straffområde. Eriksson ser den här bollen gå förbi sig. Då finns det enorma ytor för Häcken. Jeremejeff driver bollen. Djurgårdens mittfält är snabb hemma också. Passningsvägarna är nästan borta nu för Jeremejeff som får släppa en svår boll ut på kanten. Och så blir det ingenting av det där. Det är lätt att stå här uppe och se och tycka saker, men borde inte Jeremejeff ha släppt den där långt, långt tidigare. Nästan här, va? Ja, min känsla var att Sadiq skulle kunna löpa ifrån där, men det är också smart försvarsspel av Danielsson som väntar ut hela situationen. Och jag vill säga att det är bra försvarsspel, och sen blir det lite tveksamheter från Jeremejeff. Och nu är det byte för Findell, garanterat, för att... och inte riska någonting med huvudet. Nej, vi har haft hjärnskakningar i Allsvenskan den här säsongen. Och då är vi där igen i att ja, spelaren ska inte och kan inte riktigt bedöma sin egen situation. Å andra sidan finns det ingen annan att fråga heller än spelaren själv. Nej. Nej, det är ju så. Och man känner sig ganska okej. Okay och tycker att det går väl bra att fortsätta. Finell ut, banda in. Du sa tidigare, du tycker att Findell har hittat en väldigt fin position den här säsongen. Banda hittar ofta fina offensiva positioner i alla fall när han kommer in. Djurgården har hittat i alla fall en 16-17 spelare skulle jag säga som gör det otroligt bra. Och Banda är ju en av dem som har kommit in och ersatt diverse mittfältare i Djurgården och gjort det med den ära. Så att det här är inte ett jätteavbräck, även om Findell som sagt... extremt skicklig på det han gör, att ta sig in i straffområdet. Bytet inte gjort ännu alltså, utan nu är det återigen 10 Djurgårdsspelare. Fridriksson stoppar in i den där duellen. Han får den med sig. Här kommer bytet. Findell ut, banda in. Väldigt bra i hela säsongen och som sagt bra på att hitta offensiva ytor också. Här är Larsen, ska ta det här anfallet hela vägen först. Larsen gör inte den målen. Och det finns en anledning att Findell är startspelare och Banda inte är det allt som oftast naturligtvis. Men Banda är ju ännu mindre oblyg än Findell att fylla på in i straffområdet. Ja, så här är det första. Kommer Häcken framstormande igen. Larsen är fri här borta, men det där kändes tveksamt, men det är mål.
Häcken har gjort 1-0 i den 40:e minuten. Hjalmar Ekdal vill ha frispark i läget, men han tappar boll. Ja, ingen offside. Nej, ingen offside bakom bollen när den slås. Och riktigt bra spelat. Här kommer situationen. Ja, kändes inte som något speciellt där, va? Han halkar lite grann också. Och sen riktigt bra uppfattat av Sadiq. Och tredje gången gilt för Larsen, som ju har haft nästan lika bra lägen som det här tidigare i matchen. Starkt mål av Häcken. Bollvinst högt upp och sen snabbt. De är många i anfallen oftast. Det fanns alternativ. Banda, sin första aktion. Och Djurgården i underläge. Vi får backa precis ett år till oktober 2021 när Djurgården föll mot AIK och Elfsborg. Två matcher i rad. Utan att göra mål. Ska det upprepas igen i oktober 2022 är frågan. Det är långt kvar på den här matchen naturligtvis. För ohyggligt hemmastarka den här säsongen i Djurgården. Som kliver fram. Banda. Edvardsen. Och bollen igen, Edvardsen. Abrahamsson dirigerar sitt försvar men gör det inte tillräckligt bra. För det där är ju ett jätteläge för Magnus Eriksson. Ja, Edvardsen är väldigt aktiv. Här är situationen innan. Ja, det kändes inte som något speciellt där faktiskt, Ekdal. Och sen har vi konstaterat innan att det inte är offside. Så får vi se vad ett regelrätt mål. Här kommer Fridriksson. Kommer tillbaka lite grann av Radetina. Säcken fortsätter fram tills att Danielsson stöter bort bollen. Häcken i 1-0-ledning på Hisingen när lagen möttes tidigare under säsongen i paus. Djurgården mål i andra halvlek. Så till att Lorenzo tog 3 poäng då. Men det är färskt minne. Så är det säkert ingen panik än så länge hos Bergström och Thomas Lagerlöf. Nej, speciellt som att de har skapat en hel del lägen också. Förvisso även Häcken gjort, men Djurgården har också kommit till de chanser som de vill. Men Edvardsen mycket aktiv, involverad i mycket. Och så den här chansen precis när Magnus Eriksson kommer. Det är ju egentligen fel person där eftersom den kommer till en höger fot. Kanske inte det bästa hos Magnus Eriksson, men bra anfall i alla fall innan. Banda lyckas reda ut den här situationen. Igen Banda. Och dessutom
gult kort för Edvardsen. För det där han får gult kort, utan det är för gesterna efteråt. Fem tilläggsminuter var som återstår den första halvleken. Där Sadik nu plockar ner bollen för Häcken och tar den med sig ner mot kortlinjen. Att kunna hota med inlägget. Men riktigt skön macka från Hovland som drar iväg en 60 meters passning på läppen. Och så snabbt igång, men lite slarvigt där ifrån Djurgården. Men ja, det gick att se att det fanns ett par Häckenspelare som hade följt med, hoppats på någonting bättre från det där inlägget, och sen ja, tog den där 10 sekunderna och stod och vila och gestikulera och var lite förbannade på att inlägget inte satt. Och så var Djurgården redan i anfallsfas. Ja, de är väldigt snabba på att sätta igång dödbollarna, Djurgården. Efter insparkar så tar man boll snabbt. Överraskad. Nilsson. Banda som missade passningen innan, missar nu. Det här var inte så enkelt, men han har inte riktigt kommit in i det heller. Det tar lite tid såklart. Sätta där det går. Snabbt där inne. Båda lagen är duktiga på erövra boll. Fram till Abrahamsson. Edvardsen satt i full fart. Ja, men lite på egen hand då. Det är enkelt att avvärja. Där tacklingen från Gustafsson är ju viktig för Häcken. Gör runt på Magnus Eriksson. Häcken trasslar sig vidare upp längs planen långsamt, samtidigt som Eriksson reser sig upp i mittcirkeln, så får Sadik där halvläget. Ja, det är upprörda känslor runt omkring oss nu när Eriksson inte får den där frisparken på mittplan nyss. Det är ju sådana här situationer som där man ansvarar för sin egen kropp. Även om man träffar bollen först, skulle han sen träffa Erikssons ben hårt där, så kan det generera kort i valfri färg. Men nu gjorde han inte det i detta fallet, tycker jag. Ekdal skickar iväg ytterligare ett inlägg. Hovland. Kylet nickat till Fredriksson. Häcken hittar inte igenom den gången. Nej, men det är en smart passning att försöka hitta den längs marken in. Helt rätt av Djurgården också. Man måste utnyttja det här. Man har 27 000 på läktaren som ger tryck. Man måste försöka sätta tryck på domaren. Man kan få en frispark där också, men det är ingen solklar. Den är inte jätteful heller. Edvardsen vinner duell. Wikheim får inte bollen tillbaka till Edvardsen. Nej, Wikheim har inte haft sin bästa halvlek. Så öppnar sig lite ytor igen kanske för Häcken, men det är ingen som fyller på centralt. Gustafsson väljer att hålla i och lugna ner lite grann. Fridriksson följer med från sin ytterbacksposition. Jeremejeff såklart in i straffområdet, men det är än en gång ett inlägg som fastnar direkt. Skottläge här kanske, Romeo. Promenerar nog de här 2-3 minuterna det tar till omklädningsrummet. Men 1-0 gör de nog gärna. En Nyberg domare är ute och säger till lite grann om att nu är det nog dags att slå den här hörnan. Kommer här, den fjärde ordningen för Häcken. Genom hela straffområdet. Sätterström drar sig inte, som vi konstaterat nyss, för att dra igång snabbt. Banda ser till att ändå kan komma lite fart i det här
angreppet från Djurgården. Ja, men det är väldigt smart av Djurgården att sätta igång så där snabbt. Det överraskar många när man går och grämer sig lite, tar det lugnt. Erikssons boll. Till ett inkast. Slår ifrån sig under slutsekunderna och går till ledning precis som man gjorde hemma på Hisingen med 1-0 ledning mot Djurgården. Då vände blåränderna efter paus. Tack Niklas och Anders. Ja, det är mycket som återstår, men en oerhört intensiv och underhållande första halvlek. Ja, verkligen. Två lag som vill spela jättemycket. Häcken överraskar på mig. Kommer ut och liksom tar tag i det. Det har tagit Djurgården lite på sängen. De har ändå gjort en okej första halvlek Djurgården, men Häcken är ett nummer för stort. Strax mer här också från Irma, men först intervju hos dig, Dilsen. Tack så mycket. Vi börjar med Hjalmar Ekdal. Hur vill du summera er första halvlek? Okej. Skapar inte jättemycket, men stundtals okej med bollen och de kommer in lite farligt också, så det måste vi slippa. Hur uppfattar du målsituationen? Det var väldigt upprört där. Ja, jag känner att han drar min tröja och ja, inte mer än så. Rent defensivt då, känner du att det finns någonting att korrigera eller är ni nöjda? Ja, men de kommer in lite farligt och tycker jag. Jag vet inte riktigt. De kommer in i farligt och vi får väl se till att vara lite mer noggrannare, men ja, jag vet inte. Offensivt då? Ni hade mer boll när ni mötte dem borta. Saknar du den varan att ni trycker ner dem? Ja, samtidigt som bara för att vi trycker ner dem betyder inte att vi kommer att göra mål. De är bra i omställningsspelet också, så det är lite både och. Tack så mycket. Ja, och vi får också sällskap av första halvleks enda målskytt, Lars Larsen. Vi börjar med målet. Vad säger du om det? Nej, där. De har väldigt mycket uppmärksamhet på Jeremejeff, så jag ser det är mycket plats bakom dem. Och så är det en fantastisk passning av Ibra. Det är skönt att ha Jeremejeff i laget ibland, som han själv får ytorna. Ja, alltså, han är en fantastisk spelare och han är en lagspelare, så jag lär mycket av han. För egen del då, var det skönt att sätta den efter alla chanser du hade här i första halvlek? Ja, när man har så mycket chanser så måste man skåra mål, så vi får hoppas det kommer fler i andra halvlek. Kan du tänka något under tiden här att det blir inga mål idag, eller? Ja, alltså, jag gjorde mål, så det slipper vi att tänka på nu. Och vad säger du om er i första halvlek? Nej, jag tycker vi jobbar oss in i matchen och vi spelar bra Häckenfotboll, så vi måste köra på i andra halvlek också. Är det mer Häckens matchbild än Djurgårdens matchbild, känner du? Nej, alltså, jag är bara ute på det här och gör min jobb, så ja, vi får göra vår jobb och så blir det Häcken i andra omgång också. Tack så mycket. Tack. Målskytten Larsen alltså, som hade en hel del chanser under första halvlek, till slut så fick han näta för Häcken. Och vi tar en titt på hur tabellen ser ut just nu. Just nu så är det Häcken som rycker i toppen. Mycket återstår, men 51 poäng kontra 48. Har det varit för mycket fokus på Jeremejeff, tror du, att därför får Larsen de här möjligheterna? Nej, men man måste ju hålla koll på Jeremejeff för en sån här match. För gör man inte det så gör han mål istället. Så jag tycker fokus har varit rätt. Däremot så tycker jag att Häcken har gjort allting så himla bra i sin offensiv i den första halvleken. Att det är svårt att hålla koll på alla. Det kommer nya löpningar, någon möter, då tar sig in bakom. Så Häcken har gjort en väldigt fin första halvlek offensivt. Mm. Med tanke på intensiteten, kommer Djurgården orka i det här tempot? Ja, men det tror jag inte är någon större fara. Det är bara att de måste rätta till sakerna. För Häcken spelar med ett otroligt självförtroende. Kommer hit, knackar sig in och ut och blir inte stressade. Det är inte där Djurgården man brukar vara van att se här på Tele2. Det brukar vara alltid de som dikterar, de som för matchen. Det är lite förundrande, men jag tror att vi ibland fastnar i så mycket att de är trötta hela tiden. Mm. Utan det är bara att Häcken är väldigt, väldigt bra lag. Alltså ett väldigt bra lag. De kommer inte åt dem. Och det är inte så mycket bara trötthet, utan det är att Häcken är ruggigt bra. Mm. Det är mycket som står på spel nu. Det kanske är det som märks där ute. Vi är strax tillbaka härifrån Tele2 Arena. Och just nu glatt Häcken. Per-Mathias Högmo jublar efter målet här i första halvlek. Vi är snart tillbaka. Sändningen från Allsvenskan presenteras av Unibet, Lendo.se, Santander Consumer Bank
och däckteam. Ja, det är lite stelt. I sina förfäders fotspår möter de mörka hemligheter. Det finns en mördare bakåt i släkten. Det är jobbigt att prata. Herregud, jag vill zooma in. För att veta vem du är. Det är helt galet. Måste du veta ditt ursprung. Jag har hittat det här. Vem tror du att du är? Onsdagar klockan 9 på Kanal 5. Streama nu på Discovery Plus. Sändningen från Allsvenskan presenteras av Unibet. Lendo.se. Santander Consumer Bank. Och däckteam. Toppmöte, seriefinal på Tele2 Arena där bortalaget Häcken just nu är i ledning efter att Larsen har gjort 1-0 här under den första halvleken. En halvlek som vi har sagt har varit intensiv och det har varit en hel del situationer att titta närmare på. Här har ni höjdpunkterna ifrån de första dryga 45 minuterna då. Och det höll på att bli 1-0 för Häcken redan efter 20 sekunder innan. Ja, det gjorde ju det. Och de fyller straffområdet som vi var inne på inför matchen. De är pigga offensivt. De attackerar och jag tycker att välförtjänt leder de här halvleken med 1-0. Mm. Larsen med den möjligheten. Och sen här då, han kommer helt fri mot Jakob Wedell Zetterström. Mm, jag håller med Irma, men det ska stå 2-0 tycker jag. För att de har haft så otroligt stora målchanser. Och för att vinna mot Djurgården på Tele2, då måste du ta vara på de här chanserna. Det är en jättebra räddning såklart. Men du kan ju räkna med ett nytt Djurgården som kommer ut. Och de är alltid farliga, det vet vi. Och det ser vi här också på den här situationen. Fidel försöker styra in den i bortre. Så man behöver göra mål på de där chanserna Häcken om man ska vinna den här matchen. Mm. Ja, för de var långt ifrån ofarliga också, Djurgården. Det ska man komma ihåg att Häcken attackerar med massa spelare som vi visar inför matchen. Då finns det ute för Djurgården. Och sen hade vi den här situationen där det var nära att Marcus Danielsson hamnar i självmålstrubbel igen. Mm, återigen Larsen som tar sig in i offensiv straffområde. Han har, jag håller med, han har missat en hel del, men han hotar i varje fall och tar sig in till de bra lägena hela tiden. Mm. Och så har vi målet då där Hjalmar Ekdahl ville ha frispark. Istället går spelet vidare och Larsen får då sätta dit den. Ja, det är just såna här situationer som Häcken måste ta vara på och han har lite otur när han halkar där. Ekdahl blir lite dragen i tröjan, men jag tror att liksom hon hade vänt på det att de visat Jeremejeff hade gjort så där, så det är inte säkert att han hade tyckt att det var straff då, om man säger så. Mm. Och ingen offside som alla ser också. Precis, 1-0 blev det. Larsen alltså efter ett gäng chanser i den första halvleken fick alltså sätta dit den. Vad tänker ni när ni ser statistiken utifrån det ni har sett spelmässigt? Ja, men jämnare än vad känslan har varit tycker jag när man kollar på den här första halvlek. För det är inte så stort övertag Häcken ändå på de siffrorna. Men känslan är att de trycker ner Djurgården hela tiden. Jag tycker att Djurgården har lägen att ställa om. Ibland har de tagit chans, ibland har de inte gjort det. Men definitivt en halvlek där Häcken förtjänar att leda. Mm. Men Irma, det är ett oerhört offensivt Häcken som är här idag, precis som vi var inne på. Ja, det är liksom hur Häcken har spelat hela säsongen. Hur så har de spelat idag också här på Tele2 mot Djurgården. Jag håller med Axén att jag hade nog inte förväntat mig det här gigantiska modet som de ändå visar upp. Och det är jätteimponerande. Kolla hur Jeremejeff söker sig mellan först Danielsson och Ekdahl. Sen därefter kommer han och skapar de här trianglarna. Danielsson kollar på Jeremejeff. Larsen drar i djupled. Det här var ingen offside heller. De skrek på det Djurgårdsspelet, men det var det inte. Och leder till ett friläge. Och de här trianglarna har de haft hela tiden i den här första halvleken. Här också, första läget. En vill ha på fötterna, en vill ha ute på kanten. Och så lyckas de gång på gång på gång spela genom Djurgårds mittfält. I det här läget blir det inte superlyckat. Men det de har gjort bra i den här halvleken också. De tar tillbaka andra bollen. Flera gånger så trycker de ner Djurgården hela tiden. Här tar de ner tempotecken. Men de har så många spelare som är intresserade av att spela anfallsfotboll. Och därför kan de hitta igenom Djurgården också. Även fast Djurgården står uppställda i lugn och ro. Sitter de igenom och fyller straffområdet som vi var inne på inför matchen. Så defensivt är de så där Häcken, men offensivt lika bra som alltid. Mm. Och nu då i andra halvlek, tror du att det kommer att man kommer backa hem lite då i Häcken? Nej, de kan inte backa hem. Det är som i de här vissa bilderna. De kommer bara köra. Mm. Men även i andra halvlek? Ja, det gjorde man här mot Hammarby också. Mm. Gjorde två snabba i början på andra halvlek. Ledde med 2-0 då. Men man kan inte riktigt stänga, utan de har sitt sätt att spela. Och det gör att Djurgården har ändå de kvaliteterna. Att när de får lägena så kommer de sätta den. Så att det kommer vara jätteviktigt för Häcken att göra mål när de får chansen. För att det kan liksom lugna den här arenan lite också. För att nu är de upprörda här och
det funkar inte riktigt så. Alltså, de kommer flyga ut i Djurgården, tror jag. Det var en hårtork där inne. Där var det ganska tuffa ord, tror jag. Så starten på den här halvleken kommer vara extremt viktig. Och de har ju också, som kommenteringen sa, det i huvudet att de vänder mot Häcken borta också, så att de vet att de kan. Mm. Så ja, det blir starten på den här andra halvleken är otroligt viktig. Du pratar om Djurgårdens kvalitet. En kvalitetsspelare är ju Hampus Findell, som startar matchen bra, men som sen får utgå. Hur stor förlust är det för Djurgården? Ja, men det är ju tungt. Alltså, jag tycker att Findell, jag startade den här matchen, du säger Karin, han gjorde väldigt bra i första halvleken. Han tar sig in, som kommenteringen nämnde, offensivt straffområde hela tiden. Och sen så är ju Banda en jättebra spelare, men det såg inte riktigt ut som att han var förberedd när han kom in i den här matchen. Han hade inte särskilt många bra situationer, medan Hampus Findell såg ut att stråla i den första halvleken. Så det var ett tungt avbräck i första halvleken, men återstår att se hur Banda kommer in i den andra halvleken. Mm. Vad säger du om situationen? Ja, det är så bedömd. Alltså, först tänkte jag att det är straff, och sen tycker jag kanske att det inte ser ut som en straff. Men det är att Hampus Findell ser inte Hammar där. Han går rakt på bollen bara, och så är det ändå en duell där Hammar vinner. Så jag tror inte att Hammar känner att oj, där skulle vi ha fått straff. Mm. Men känslan ändå när det hände live var att där kom Hampus Sundell väldigt snett till det. Mm. Sen reprisen och där kanske visar något annat. Men det är inga jätteprotester från Hammar. Däremot så målvakten Abrahamsson, han tyckte att det var straff. Han såg långt. Han var 80 meter ifrån. Bra, målvakten har ju bra koll, förutom Per. Ja, vi hoppas att det inte är någon större fara med Hampus Findell. Hur som helst, vi tittar till vår sidomatch som spelas parallellt. Och där är det mållöst, och vi är här på Friends Arena, inte så jättelångt härifrån ändå. Det är Helsingborg som är på besök, och han hade den här möjligheten i AIK. Grattis ska vara vidare den till Vincent Till. Det verkar vara ett massivt bollinnehavsfördel till AIK, som vi ser på siffrorna här. Mm. Och sen Bilal Hussein som spelar fram Gidetti vidare till Bowie. Men Joelsson räddar. Ja, jättefint spel, och det har varit lite AIKs problem att de inte kan göra mål. Och Helsingborg slåss för livet där nere, så att ja, luktar kryss. Mm. Vill ni så kan ni titta på den samtidigt på Discovery Plus naturligtvis. Vi är strax tillbaka härifrån Tele2 Arena. Vi har höga förväntningar på den här andra halvleken just nu. Häcken i förarsätet. Sändningen från Allsvenskan presenteras av Unibet. Lendo.se. Santander Consumer Bank och Däckteam. Vi är igång! Under åren har vi bjudit på massor av garv. Totala hjärnsläpp. Ikoniska ögonblick. Men framför allt har vi bländats av deltagarnas briljans och vinnarskallar. Fan! Nu blir Alla mot alla större än någonsin. Och allt avgörs här på Avicii Arena. Missa inte det! Alla mot alla, måndag till torsdag klockan 10 på Kanal 5. Streama nu på Discovery Plus. Sändningen från Allsvenskan presenteras av Unibet. Lendo.se. Santander Consumer Bank. Och Däckteam. Då laddar vi för den andra halvleken på Tele2 Arena. Ett toppmöte, seriefinal som Häcken. Bortalaget Häcken leder med 1-0 efter det där målet av Larsen. En mycket intensiv första halvlek har vi fått bevittna, och en frustrerad Kim Bergstrand där. Men nu Dilshan, får vi se, har han lugnat sig och har han fokuserat tillräckligt inför andra halvlek? Ja, vi tar väl och hör. Kim, vad gör du för slutsatser av den här första halvleken? Att vi har ett väldigt ivrigt anfallsspel. Så vi ger bort bollen nästan innan vi har vunnit den här tiden. Så de får liksom aldrig försvara och behålla sin kraft och använda den framåt. Så att vi behöver få lite lugn och ro och lite rytm i saker och ting. Längre anfall helt enkelt? Ja, ibland ska det gå fort och kontras. Men när man har etablerat så kan man inte bara chansspela till. Det blir väldigt, väldigt jobbigt. Tack så mycket. Tack.
Andra halvleken ska alldeles strax dra igång och som vi har tjatat om nästan lite grann nu. Djurgården låg ju under och vände på Hisingen tidigare den här säsongen. Det var senast som Häcken förlorade en allsvensk match. Vad är din känsla efter den här första halvleken där det har varit mycket spel i straffområdena? Eller spel och spel, men bollen har varit där mycket i alla fall. Ja, det är två lag som känns farliga när de kommer fram hela tiden. Så att det är ju absolut ingen som kan säga att Häcken är stora favoriter bara för de leder med 1-0 att vinna den här matchen. Men de, jag håller med studion, Häcken har gjort en väldigt bra första halvlek. De är bolltrygga och duktiga på att växla tempo, sätta fart när de väl har bestämt sig för att gå. Och sen har man ju Jeremejeff som kräver uppmärksamhet, vilket ger lite mer plats åt de andra spelarna också. Kim Bergström, intressant att höra honom. Han var inte helt nöjd. Han tyckte de hafsade för mycket. Han tyckte de stressade iväg en del. Och vi har berömt dem för att de gör det snabbt vid insparkar och dylikt. Men som han säger, de kanske behöver etablera anfallen lite mer ibland. Matchvinnare, senast lagen emellan, Elias Andersson, avstängd idag för Djurgården, där ju Häcken har som sagt 9 raka utan förlust. Man har 13 raka nu i och med målet här på bortaplan där man har gjort mål. Man har 22 raka där man har gjort mål i Allsvenskan. Det som är illavarslande för Häcken när jag rabblar de här siffrorna är ändå att man har haft den här säsongen otroligt svårt att hålla nollan. Som gänget i studion var inne på, det här med att stänga matcher, det har varit framförallt Djurgårdens melodi den här säsongen. Inget poängtapp när man har gjort första målet. Det har inte varit Häckens melodi. Nej, det är, så är det. Det ligger några minuter före oss den där matchen. John Guidetti har gjort 1-0 på Friends Arena. Matcher alltså Häcken. De har en bit kvar till allsvenska rekordet på 69 raka matcher. Apropå AIK-målet där. Det är AIK som har det rekordet sedan tidigt 30-tal. De spelar med 2 backar och 8 anfallare typ. Ja, det var väl ungefär så. Det är intressant att säga det här nu när Kim Bergström sa att man måste etablera anfallen lite mer. Nu har vi sett att de rullar boll tålmodigt här i Djurgården. Men det är klart att man vill göra det så högre upp på Häckens planhalva. Simon Gustafsson. Det är inte riktigt samma anstormning alltid när Häcken tar sig fram. Smakar upp Kyler där som kliver in framför för Messa frisparken. Banda med den där bollen, bra bollstöld av Sadik mot Eriksson nu. Eriksson läste den i morgontidningen. Får tillbaka bollen av Radetina så kan sätta den direkt på Edvardsen. Hammar tittar lite bakom sig. Vad har han för understöd? Knappt något. Edvardsen in med bollen i straffområdet. Lika snabbt ut igen. Banda tillbaka på Edvardsen. Den bollen kan Abrahamsson plocka in. Ja, lite slarvigt inlägg det andra här, men fortsätter att hota, det gör han Edvardsen.
fördel Djurgården. Historiskt sett inbördes, som vi har varit inne på, framförallt de senaste säsongerna och framförallt på hemmaplan. Men inte just nu när Häcken återigen är på besök i offensiv straffområde. Gustafsson släpper ut inlägget. Jeremy fanns där bakom, men Ekdal i vägen. Banda undviker tacklingen. Övertaligt Djurgården på väg fram. Häckens mittfält får kämpa för att hinna tillbaka när Radetinac tar emot den där bollen. Fint! Abrahamsson med fotparad. Nästa boll, Abrahamsson nyper den. Svängigt, väldigt bra kontring av Djurgården och han gör det fräckt här, Radetinac. Viker in och sen skjuter han där han kommer ifrån. Ser att Abrahamsson har flyttat sig över mot bortre. Men hinner ändå reda med foten. En smart Radetinac. Radetinac stänger Fredriksson lite grann i den där situationen. Ja, den där är inte helt given. Jag tror det är en arm kanske. Ja, det är där, den träffen precis som väl gör. Möttes ju nyss Radetinac och Fredriksson. Då vann Radetinac, även om Abrahamsson fick sista ordet. Spelboll för Sadiq som löser det där briljant i första läget. Men inte i andra. Bengtsson upp med bollen, Radetinac uppvaktad av två gulsvarta. Det var ju lite i första halvlek så också att Djurgården bytte kant på sina yttrar med Radetinac till vänster och Wikheim till höger. Jag tycker så här långt har det ju, kan man säga, gynnat Radetinac som har fått lite övertag där på kant. Ja, Wikheim inte sett jättemycket av överhuvudtaget än så länge denna söndag. Flaggan är uppe. Ja, Djurgården tycker att de har ju bollen. Därför lite irriterat. Högt tempo. Framförallt Djurgården drar upp det nu. Bengtsson viftar efter bollen här. Banda uppfattar det. Till vänster och så insticket mot Radetinac som gör det där bra. Edvardsen. Ingen riktig ordning på den bollen. Radetinac, han vet precis vad han ska göra innan han får bollen. Han är verkligen påkopplad. Smart direkt touch där. Visst tryck Djurgården nu. Som Banda. Läget mot Radetinac. Fredriksson var på plats. Här är Schiller. Eriksson. Bengtsson. Och så den där bollen som Radetinac skarvar bra. Men Abrahamsson väl placerad. Vilka minuter av hemmalaget. Ja, verkligen. Man fyller på en bred front. Men det är ändå rätt häftigt att säga att vissa spelare är inne i någon zon som Radetinac nu. Allt kommer på honom. Han gör bra saker och är väldigt nära nu. Gustafsson släpper vidare. En attack på gång som slutar med det där helt misslyckade inlägget. Ja, för att det var en dålig passning av Larsson som kommer bakom Lund.
slarvigt och inte göra de detaljerna bättre. Bengtsson är lite trångmål. Snabb där. Sadik. Han är snabb och han är kompakt i de situationerna där. Stark i kroppen. Romeo, Fredriksson, Gustafsson. Skönt för Häcken att få passa runt. En liten stund också. Gustafsson hittar in emellan. Romeo. Hovland, Hammar. Det var snackat av Hovland där. Edvardsen låg och fiskade lite bakom ryggen på Hammar för den där hemåtpassningen. Väldigt bra Häckenspel här där man kombinerar snabbt, klokt och var faktiskt inte långt borta att jag är med. Vi hade haft ett friläge där. Danielsson som når ut med tån. Kroppsspråk och passningstempo. Det är ganska sorglöst tecken, men det där kommer nog inte funka i drygt en halvtimme till. Passa sig till inlägg eller inkast för Djurgården på offensiv planhalva. Jag var inne på det nyss. Wikheim har varit inte helt framträdande i den här matchen. Det är lite på gång i Djurgården. Asoro ska komma in. Nejef får frisparken med sig. Och då kommer bytet att genomföras också. Intressanta alternativ vad gäller målskytte den här säsongen, båda lagen på bänken när vi drog igång. Asoro har ju gjort 6 mål inbytt nu. Nu ska Rudenäs 7 mål för Häcken kvar på borta bänken. Ja, det är intressanta spelare överhuvudtaget, även om kanske inte det är så givna målskyttar detta året. Kalle Holmberg till exempel ligger på bänken i Djurgården. Han har haft lite kämpigt i år, men vet var målet står. Gustafsson nästan på väg att sätta Jeremy för friläge. Häcken tar med sig den här hörnan istället. Femte för deras del i matchen. Men det är värt att notera att Häcken har kommit fram i många sådana här situationer nu. Eller ett par i alla fall där man har Gustafsson i den här gyllene assistläget. Och det är inte långt borta den här gången heller. Det är ruskigt nära när Wilhelm Zetterström inte kan komma ut på den där bollen, men hänger med istället i förflyttningen och stänger ytan där vid sin stolpe. Men som han får gå upp på den, Hammar. Alla backar bakåt och armarna upp lite grann på Edvardsen där. Ingen kommer upp, men bra redning Wilhelm Zetterström. Hammar är ju huvudet längre än nästan de längsta i Djurgården. Sjätte Häckenhörnan då. Blir till en sjunde. Och det här är ju en akilleshäl, eller vad vi nu ska kalla det för Häcken. Man ligger alltså minus på fasta situationer mot det här XG. Och de där 2-3 målen som man borde ha varit bättre än vad man egentligen är. Ja, det skulle ju kunna vara skillnad det på guld och silver i år när vi sammanfattar det här. Kommer alltså sjunde försöket på hörna idag. Dessutom ett par farliga frisparkslägen under den här matchen.
Mikael Zetterström boxar iväg. Bollen in i högen och spelar igen. Och till slut för Edvardsen att göra någonting offensivt med. Upp på Asoro som såklart har dragit iväg direkt. Passningen mot Schüller. Halvdan. Schüller ändå till Radetinac. Här är Banda. Asoro springer i mitten. Banda håller undan Sadik. Edvardsen. Bra hemjobb av Häcken. Men nu är Asoro ett annat hot än Wickhem just i de här situationerna. En helt annan djupleds snabbhet i honom. Jag kommer ju dra iväg utan boll på ett annat sätt också än norrmannen. Precis. Kjell Bengtsson vinklar med sig bollen fint. Här är Asoro som inte riktigt får ordning på fötter och boll. Frisparken mot Peter Johansson. Johansson men lyckas komma upp utan att få med sig bollen. Lundgren löpningar både till höger och vänster och diagonalt från mitten ut på kanten av Edvardsen. Radetinac finns i straffområdet. Schüller har fyllt på nu också. Banda. Hörna för hemmalaget. Som ni minns siffrorna vi visade nyss ligger precis där de ska så att säga, förväntat i expected goals och bjuda och insläppta på de där hörnorna. Till skillnad då från Häcken i fas så att säga, men är heller inte ett av de bättre lagen egentligen i serien på fasta situationer. Lite uppseendeväckande när de här två lagen har skaffat sig det försprånget de har i tabellen. Magnus Eriksson, Abrahamsson, men bollen landar ju för en retur som till slut är vad då? Den är i famnen på säker målvakten. Det är inte det mest betryggande ingripande från Abrahamsson, men han räddar upp det till slut. Det är mycket energi nu också här på läktarna som hjälper Djurgården. Det är också det här spelet som Häcken har väldigt jobbigt när man vill utnyttja energin. Häcken trygga med boll, rullar väldigt fint. Simon Samuel Gustafsson är ju otroligt duktig på det där. Övland och Hammar. Här har Djurgården ganska tydligt nu sen ett tag tillbaka börjat kliva ganska högt på den mittback som inte har bollen redan i förväg så att säga, för att försvåra det där samspelet. Abrahamsson får toffla upp den här bollen på mittplan. Danielsson kliver fram. Banda chippar mot Edvardsen som inte får tag i den bollen. Nej, men Djurgården har markerat lite mer nu att man kliver högre. Ja, till exempel här direkt på Gustafsson som löste det ändå. Det gör ju att det är ytor bort delen av mittfältet, till exempel där, ja. Fredriksson ser det. Så är det nära till Halmstad för att bedöma den situationen. Banda till Eriksson. Och publiken har jämfört med den första avblicken verkligen skruvat upp intensiteten den också. När Radetinac vinklar in bollen på Asoro. Hörna Djurgården. Säger Nyberg där, han visar. Så ser vi Gustafsson som jag har sett haft lite bekymmer här innan. Ja, alldeles nyss la jag faktiskt märke till det också när han gick och tog sig lite grann mot knäveck baksida lår.
Gustafsson som nu sitter ner i eget straffområde samtidigt som vi tittar på den här situationen igen. Det är alltså Simon Gustafsson som bekymrar. Ja. Sen Friberg kanske, Erik Friberg ska göra sig redo. Nu måste han gå av här, vilket fall som helst. Djurgården i övertal på planen på den här hörnan. Nära nyss på hörna här bortifrån. Ja, då har man dragit ut två Häckenspelare bort från straffområdet också. Eriksson slår in den där. Ganska ofarligt den här gången. Och så vill Häcken få in Gustafsson igen som joggar lite längs med sidlinjen. Väntar på klartecken. Får inte det. Djurgården fortfarande 11 mot 10. När Edvardsen spelar in den här bollen i mitten. Och nu får Gustafsson, Simon, vara med igen. Banda, Eriksson stod och väntade på den bollen, fick den inte, kom till läge. Jeremejeff såklart på språng i mitten, men det är Sadik nu som kan driva bollen och utmana en mot en. Ganska ensam. Det där inlägget ganska bra ändå, Sadik, givet läget. Han var 2-5, sen får han frisparken emot sig i nästa situation. Fredriksson säljer sig lite billigt. Ja. Och Edvardsens beslut då att spela in istället för att trycka till. Kändes som det skulle kunna vara ett Edvardsen-läge att dra till med en halvvolley där. Men inte riktigt kommit till de lägena idag, Edvardsen. Här kommer Asoro. Får inte riktigt med sig bollen som han vill. Frisparken från Bergstrand, Thomas Lagerlöf. Obesegrad i allsvenskan mot Häcken, inte bara med Djurgården, även med Sirius. Ska den trenden sitta i är frågan. Just nu är ju känslan att det hänger en kvittering i luften. Ja, just nu så är det Djurgården som verkligen har höjt tempot lite, utnyttjar det här. De är starka hemma, det vet vi. Men också att Häcken ser lite trötta ut på sina ställen, tappar boll på ett annat sätt. Sen hotar de givetvis med sitt kontringsspel, men riktigt där är lika självklart i spelet, tycker jag. Besegrade på hemmaplan hittills den här säsongen. Det har Djurgården varit vid endast två tillfällen tidigare i allsvenskans historia. En gång på 50-talet, en gång på 60-talet. Det var guld då det. Båda de gångerna. Passningen är lite svag. Jeremejeff står och lurpassar, men Kille vinner tillbaka bollen. Ja, slavet av Jeremejeff. Banda sätter ut den på kanten. Under han Vågland. Det är lite för enkelt, Larsen. Schiller. Alexander Jeremejeff. Det är Högmo han försöker få kontakt med. Två mål kvar ger det med för att bli bästa allsvenska målskytt för Häcken. Boris Majid. För något decennium sedan gjorde ju 23.
Hammar. Gustafsson som tränar vidare på Jeremejeff. Ekdal på fel sida från början men vann ändå duellen. Banda till Eriksson. Gustafsson står en tunnel på Nyberg till Jeremejeff. Ja, den andra Gustafsson sitter ner igen nu. Samtidigt som Djurgården avvärjer ännu en attack. Johansson till Banda. Simon Gustafsson haltar betänkligt samtidigt som den här långa bollen är för Radetinac. Han hinner dit i lugn och ro mot Fredriksson nu. In i straffområdet. Radetinac. Eriksson. En lite dolt inlägg. Smart slaget. Det blir en hörna för Djurgården. Simon Gustafsson satt sig ner igen. Det här kommer väl vara byte på gång. Och jag ska inte säga att det inte är av vissa taktiska skäl, men det har också varit tydligt, vi som tittat på, att det har varit lite problem för Gustafsson ett tag nu. Ja, så är det. Och det är lite irriterat eftersom man sätter sig ner såklart i Djurgårds håll. Piotr Johansson som fatt. Första bytet för BK Häcken ser Erik Friberg kliva in. Och här har ni den senaste situationen för Simon Gustafsson. Men han har haltat lite grann och varit inte sett helt kry ut ett tag innan dess också. Nej. Och det är också så att spelar man, om det skulle vara någon liten bristning på gång där, så är det också väldigt riskabelt att fortsätta i slutändan. Får man in Erik Friberg som har varit med för. Magnus Eriksson har också varit med för, och det är han som slår hörnan som Danielsson nickar på mål. Nära att bli målskytt på hörna för andra matchen i rad. Efter besöket i Belgien. Friberg får bollen på armen. Där har vi första situationen mellan Friberg och Eriksson. Jag kan tänka mig att de kommer stöta på varann fler gånger. De här 20 plus tillägg som är kvar. Ja, goda vänner utanför. Ser vi också att Kim Bergstrand är uppe och lugnar ner Djurgårdsspelarna. Just för att de kanske vill samla sig inför en sån här frisparkssituation och inte bara hafsa iväg det. Ska han svinga in den här Eriksson eller sätta den längs med kanten på Edvardsen? Ja, det kommer en boll in i straffområdet och nick. Lite mindre farligt, eller betydligt mindre farligt den här gången från Danielsson. Så här nära var det nyss. Han kommer väldigt fint fram där. Tajmar det bra. Skolboksexempel på screeningen borta mot Gent i Europa Conference League av Edvardsen för ett par dagar sedan. Lugnt målvaktsspel av Abrahamsson. Nu tar han det lite lugnt här också. Det börjar sättas press från publiken. Ja. Kommer nog ta ett par sekunder här och där. Tills ett gult kort kommer upp. Oj, nu går det till i baksidan på Kyler också. Förhoppningsvis bara kramp. Nej. Nej. Det var tydliga och tidiga reaktioner ifrån Kyle direkt efter den här situationen. Ja, det är inget snack. Igång. Sabovic som kanske finns till hands att sätta in då. Ja, tittar man på namnen på den här bänken så är det ju det mest logiska alternativet i alla fall. Sätt till position på planen. Ja, Kyler går lite bedrövad när vi hör flaggan där bollen är nu. Och eftersom man gör den här signalen på byte direkt så tror jag att kanske ska vi inte dra för några
förhastade slutsatser, men kanske inte bara vanlig kramp, utan risken är att det är något mer. Dusan Savovic. Förvärvet under sommaren. Kliva in och inträda sig i rollen som målskytt per omgående också. Det är två byten på mittfältet för Djurgården som man tvingas till. Asoro för Radetinac. Eriksson! Det är bra fart i den bollen. Banda hinner inte dit. Nej, det är ett bra inlägg. Det är också bra av Lund att bara trycka undan och inte försöka attackera. Så det är alltså, jag tycker det är ett bra nyförvärv som Djurgården har fått in där i Sabovic, som man byter ut två starka mittfältare och sätter in två starka mittfältare helt enkelt. Banda och Sabovic. Häcken har ju ett par spelare de skulle kunna sätta in för att skapa lite kontringsfotboll på ett annat sätt, som Uddenäs och Turgott till exempel, om man vill ha lite friska ben. Friberg med bollen under kontroll för första gången. Sadik sätter i bröstet, drar sen iväg. Apropå kanske inte pigga ben, men snabba ben i alla fall i det här läget. Zetterström. Jaha, Danielsson med sig egentligen där, behöver inte skicka iväg den. De är med och plockar ner bollen. Jeremejeff når den inte. Haft några passningar nu som varit så nära att sätta Jeremejeff för friläge, men har knappt haft bollen i den andra halvleken, Jeremejeff. Nej, och nu är det kvarten kvar. Så Djurgården, de har ju kommit till några hyfsade läger där man kommer in bakom backlinjen på kanten. Hittar inspel, men inte riktigt hittat det sista lilla. Ekdal, Savovic, Banda. Ja, det tinnats till Eriksson. Som bjuds på ett par meter av Jeremejeff som bara backade av där. Fredriksson får bollen för långt ifrån sig. Banda vinner den. Romeo för Häcken kan ta den bort från akut farligt område. Men inte många sekunders respit som Häcken får nu. Nej, jag tror som jag har varit inne på tidigare också att de är lite trötta också vad gäller att hitta eget spel. Just att hålla i bollen där uppe. Så det är lite aktivitet vid bänken nu också. Jeremejeff. Den är viktig att han håller i de där bollarna. Inte så enkelt, men det måste han göra för att de ska kunna åka. Bengtsson, Eriksson har fått bollen mycket i den där ytan där han och Djurgården gärna vill. Han ska ha den. Får han den igen. Friberg kliver fram. Bengtsson, ny hörna. Fjärde här i den andra halvleken. Ja, den förra var riktigt farlig. Det var så värst mycket klarare. Målchansen så är svårt att få. Danielsson fick möta bollen och skarva ner den. Det är halvfarligt den här gången också. Om Abrahamsson såklart ska ha den här bollen så är det ändå ett avslut på mål. Ja, men det är tydligt nu. Ser vi hela Häcken mittfältet går upp. Ingen som tar löpningar och nu är man nära eget mål när man börjar spela. Ja, så kommer en sån där boll upp och så blir det nästan i bästa fall ett inkast för Djurgården och inte som nu. Bästa fall med Djurgården ögon. Bollvinst direkt, ny hörna. Nej, jag tror Häcken behöver få till det där bytet som verkar på gång. Det enda poängtappet man har på hemmaplan, då hämtade man ju upp sent också mot Helsingborg. Det vet man att man kan Djurgården, förutom då vändningen mot Häcken senast. Här kommer Erikssons hörna in och skruvade Ekdal där. Och här kommer bytet. Eller bytena
rättare sagt Spouralis. När Totland och Turgot ska in. Ett mål har vi fått sett hittills. Det var Larsen som gjorde det. Så här såg det ut. Det är han som kliver av. Dessutom Fredriksson ut. Så offensiv ytter mot Turgot, som ju mycket väl kan spela nia också, men lär väl ta den där kantpositionen Turgot, och så ytterback mot ytterback. Ja, precis. Raka byten kan man säga. Inte helt att man vanligt man byter backlinjen så, men Totland är ju van att starta också, spelat många matcher här. Ja, och Fredriksson är lite trött kanske och har ju haft bekymmer med Radetinac efter paus, kan vi konstatera. Ja, han är otrolig, Radetinac, på att hänga i och vara den en av de bättre djurgårdare match efter match. Men nu är det ett visst tryck, helt klart, och det kan vara bra för en sån som Turgot som är skicklig på att ge sig iväg i kontringar och även driva boll själv. Kan passa honom kanske, få lite ytor. Eriksson till Bengtsson. Savovic till Danielsson. Ekdal smög med upp och var med på ett eventuellt inlägg när han går tillbaka igen. Så mittbackarna kommer att alterera och kanske kliva lite högre när man får läge för inlägg, för att Häckens mittbackar är ju starka i huvudspelet. Det behövs lite motstånd där. Landa löser det där bra. Savovic. Massor av folk i straffområdet. Ingen boll. Eriksson. Ekdal uppe nu. Abrahamsson. Vinner några sekunder. Totland. Ja, den är snål, den passningen på Friberg. Men det är tacknämligt för Häcken att Eriksson tar med sig bollen ut över linjen. Jag tycker ändå det är tydligt när Abrahamsson sätter igång spelet här, så är det väldigt mycket gult-svart framför eget straffområde. Ja, offside, framför eget straffområde, men det är inte så många längre upp i plan, så de måste lyfta mittfältet lite mer om de ska kunna hålla i bollen själva. Just nu orkar de inte riktigt det. För Djurgården är det släppa handbromsen riktigt, som de har börjat göra ordentligt nu, men jag ser upp på ett helt annat sätt, högt. Energi också från publik. Det hade Tinat lite grann bakom Bengtsson som håller den i spel. Det hade Tinat igen. Eriksson. Banda. Eriksson. En liten mellanyta. Tasoro. Inte riktigt på pannan på lagkamraten. Häcken har ju båda sina ytterspringare långt nere nu. Sadik på ena kanten och Turgot på andra. Går ner och spelar ytterback. Det är trångt nu även för bollhållande hemmalag att riktigt sätta de där passningarna med exakthet. Ytterligare ett par byten. Sadik ut, Uddenäs in. Ytter mot ytter med fräscha ben då. Sadik har varit väldigt bra tycker jag för Häcken idag. Hotat och jobbat hårt både offensivt och defensivt. Dessutom Frank Tiboin istället för Romeo. Romeo
central mittfältare till Boje mittback i grund och botten. Ja. Det här blir en 3-5 eller 7-backslinje, välj själva. Ja, det blir det. Det är defensivt byte det där. Udinäs är ju fräck, sätter ut på kanten och har man lite fart och kontringshot. Men så definitivt ut som en 3 eller 5-backslinje. Neijer har dragit på sin frispark. Magnus Eriksson står vid bollen. Ganska hög linje från Häckenspelarna. Ja, Asoro. Det hade tinats på väg fram. Ekdal och Danielsson på den där bort ytan. Ingen av dem kom på bollen. Hammar vinner. Många gulsvarta här, bland annat Turgut, men det är... Trodde jag Djurgården som kommer ur det där. Gör de inte. Istället Jeremejeff som har med sig Turgut och har med sig Uddenäs. Och den lite slarvig från Jeremejeff. Bra läst också av Eriksson. Ja, återigen slarvigt av Jeremejeff. Och vid det sättet som blev lite stressad. Franklin Thibon. Totland. Tinats fortsätter att gå mot Abrahamsson. Dröjde in i sista. Jeremejeff stångas mot Danielsson men kommer från offside precis. Tinats sätter egen press. Nu finns han inte på vänsterkanten. Jag har sett att Djurgården har velat komma till inläggsspelet. Det är ofta det att Eriksson lyfter dem här. Ja, då är det en flagga uppe. Även om den här bollen landat rätt. Ja, fast den är inte rätt att slå. Jag tror Magnus Eriksson känner det också. Ja. Side eller inte är frågan. Inte om vi ska gå på den där linjen. Det där är väldigt svårt att upptäcka den foten där om man bara ska se den med blotta ögat. Abrahamsson dundrar upp den här bollen. Jeremejeff får inte riktigt fast den, men det är ändå Häckenboll i nästa läge. Bengtsson. Eriksson har tagit en rejäl öppning i mitten. Fick ingen boll men trycker ner Häckenförsvaret lite grann. Men det är ändå Asoro som får springa framåt. Han får sällskap i den löpningen av Hovland. Glenn Nyberg nära vittnet. Ja, väldigt märkligt att slå den passningen av Sabovic. Är det så märkligt? Asoro är snabb. Ja, men okej då. Banda sätter bollen direkt upp på Eriksson som fångas i flykten och får frispark med sig mittlinjen. Banda rullar igång den snabbt. Djurgården lägger sig inte vind om att flytta upp den här gången. Är ju nästan uppflyttade som det är. Ja, Ekdal leder inne. Ja, Danielsson. Ska fin känsla i den bollen men bakom ryggen på Asoro. Undan av Friberg. Ja, Häcken står bara. Har ju sin starka huvudträ där inne med stora pjäser. Väntar egentligen bara på Djurgården. Eriksson till Bengtsson. Friberg ger mig efter till att Danielsson får bollen istället för Eriksson. Det kan ju vara klokt i den där positionen. Soro, bra balans. Sabovic.
missar en passning. Det finns inte riktigt kräm i Jeremie för att dra iväg i någon djupledslöpning. Kommer bollen upp mot Jeremie, undan av Danielsson direkt. Eriksson på rätt sida. Håller Uddenäs ifrån sig. Hela vägen ner till inläggsläget. Får inte med sig hörna eller frispark för den delen. Det får däremot inte Häcken heller där. Uddenäs får inkastet med sig. Upprört. Överallt. Häcken vill ha frispark. Djurgården vill, jag vet inte vad de vill. De vill att spelet ska vara igång i alla fall. Ja, det vill de. Och Nyberg är också ganska snabb med att säga till Uddenäs att du får resa dig upp eller få hjälp och gå av. Mattias Högmo med gott facit på sina 22 matcher i Allsvenskan som Djurgården tränare, vann hälften av dem. Har inte tagit poäng i Allsvenskan mot Kim Bergstrand och Thomas Lagerlöf. Nu är han på väg mot tre. Men det är 5 minuter kvar för Högmo-gänget. Jeremejeff. Ja, de trasslar sig ur det här. Bra gjort av Jeremejeff. Ja, Uddenäs får inte med sig bollen och Banda vinner den igen. Bra defensivt jobb av Banda i den här matchen. Och så den långa bollen som Totland får försöka springa med Radetinac i ryggen. Lyckas hålla undan hemmaytan. Som ramlar lite illa. Högmo fick ett gult kort, det såg ni kanske tidigare på bänken. Kan han nog leva med. Ja, med tanke på att det är... Han får en varning här, Abrahamsson. Abrahamsson som först flyttar bollen från där den låg. Ja. Han skulle flytta tillbaks den då för att försöka vara lite smart och säga att okej då, jag lägger den där den var. Nej, den såg Nyberg igenom. Ja, vi har Danielsson uppe permanent nu. Sabovic som klivit ner där nere. Mm. Sabovic som tar ner den här bollen till Videll Zetterström. AIK vinner, får vi väl ändå tro, när man gör 2-0 i 96. Ja. Hemma mot Helsingborg. Helsingborg tungt, tungt. Inte så mycket poäng kvar, det är därför den här matchen är så extremt viktig. Radetinac. Och Bengtsson. Så många spelare där inne. Det blir Asoro som får springa och hämta. Nästa lyftning in. Undan av Uddenäs. Upp på ensam försvarare nu, Besar Cavovic. Ja, alla huvudspelare för Djurgården är inne nu. Ekdal också. Eriksson. Ett märkligt beslut. Ja, det är trötta huvuden här för båda lagen nu såklart. Häcken har lyft sin backlinje ganska så högt. Köper att bara slå ifrån sig på det här sättet. Banda, det är ju en fin teknisk manöver. Ekdal når inte den bollen. Gustafsson släpper den. Jeremie fastnar, trasslar in sig, får frispark. Tar sig lite mot låret han också. Brukar vara så på hösten. Spelarna börjar känna lite i musklerna. Förhoppningsvis ingen fara med skytte. Ligga ledan. Friberg är helt oförstående. Var ska den här frisparken slås ifrån? Ja. Aha, där. Ja, ja. Det är väl så. 2 minuter minst kvar på den här matchen. Ja, det hade till Häcken har avstånd. Det är ju... Det kan man ju tycka är löjligt och man fattar ju varför. Samtidigt Radetinac, det vill bara backa ett par steg då. Ja, faktiskt. Jag känner nog att det var för att han har haft det lite för många gånger som Häcken har dröjt nu. Annars var Radetinac så nära. Friberg underlät sig och slå frisparken, fick därför gult kort. Här kommer läget! För Ekdal. Ja,
det kommer lägen. Det kommer att komma lägen också när man är desperat. Och nu har Abrahamsson fått reda på. Han är redan varnad, så då får någon annan mjölka några extra sekunder då istället för Abrahamsson. Minuten kvar på tilläggstiden. Minst. Återigen, allt det bästa att tillägga. Och Eriksson har bollen för Djurgården. Luggar Uddenäs och skickar den upp fram i mitten. Friberg, Turgut. Tvåa i nästa boll. Radetinac försöker hålla undan. Halvvinner situationen. Fastnar sen på Friberg som får frispark emot sig. Och här kommer Djurgårdens, om inte sista så i alla fall näst sista chans. Magnus Eriksson. Ja, det måste de lyfta upp. Nu måste de lyfta upp allt de har i stort sett. Gudell Zetterström tittar mot bänken. Ska jag också upp? Ja, det ska han. Här kommer han. I full karriär och välkomnas av Sofia läktaren och Slakthuskurvan och alla andra här inne. När Erikssons mål når mot just Gudell Zetterström. Danielsson är där. Abrahamsson fångar den. Modigt målvaktsspel av Abrahamsson att fånga den där och inte bara boxa den. Det är Zetterström som vann den där och inte riktigt för att med sig spelarna sen. Uddenäs nickar ner och det är det sista som händer. Häcken åker till Tele 2 och vinner den här matchen. Och det var en brottarseger det, där Häcken var i parterr underläge hela andra halvlek. Ja, efter en riktigt fin första halvlek så blev det mest försvarsspel för Häcken. Men de kommer undan, gör det riktigt starkt och det är otroligt imponerande i det här läget när Djurgården är obesegrade hemma och har sett så starka ut. Så kommer man upp här och vinner och det är moral och styrka och kvalitet. Vi pratade om det i studion inför matchen. Allsvenskans bästa offensiv, väl dokumenterat Häcken mot Allsvenskans kanske bästa, det finns ju lite siffror att ta hänsyn till där, bästa defensiv Djurgården. Det blev offensiven som vann idag med det enda målet i matchen. Ja, precis. Och det är också Häcken som har en hel del chanser. Mest siffror vi såg i paus statistiskt sett så skapar man fler chanser än vad Djurgården gjorde. Men i andra halvlek när Djurgården sätter press, då är det tungt. Men därför är det så otroligt imponerande att stå emot det där som Häcken gör. Man går ner också och försvarar djupt. Men har starka nickspelare och kommer undan därför. Inte supermånga jätteklara lägen för Djurgården. Ett litet steg för Högmo-gänget. Ett stort steg för de tillresta från Hisingen som vi såg i bild där borta. På väg mot ett eventuellt första SM-guld. Nu en av huvudrollsaktörerna hos Dilsen. Ja, verkligen. Och han fick hålla nollan också, Peter Abrahamsson. Ni har tagit många sköna segrar i år, men var det här den absolut skönaste? Än så länge. Absolut. Jo, det är klart. Vi vet att Djurgården är otroligt starka. Så det var... Och vi har inte vunnit här så ofta, så det var rätt läge faktiskt. Ja, man kunde nästan ta på glädjen här på slutsignalen. Beskriv vad det betyder. Nej, men vi vet väl lite på förhand vad den här matchen innebar. Och, men det är som sagt, det är fem matcher kvar, men Det var en viktig match och en viktig seger. Och rent mentalt, ni har kryssat er fram här på slutet. Att bryta den där trenden, vad betyder det? Nej, såklart jättemycket. Vi har inte förlorat på bortaplan än i år. Men självklart som du säger, vinna igen, det ska bli gött. Hålla nollan, vad betyder det? Det har inte varit så många gånger den här säsongen. Nej. Axel var på mig lite innan matchen att jag var för dålig. Så det var skönt att visa att det var han valde fel. Du, nu ska ni leva upp till det här guldfavoritskapet. Hur känns det? Jag vet inte. Det känns gött, det är kul. Och nöjd med prestationen idag? Ja, i stora hela så är det. Vi tycker vi äger matchen i första halvlek. De har inte något läge egentligen. Och sen i andra försvarar vi oss fantastiskt bra. Så ja, vi är nöjda, vi vinner. Skynda dig till fansen. Tack. Ja, herregud. Ja,
Har du sånt inflytande verkligen? Alltså vi visste ju att det var stort, men att det var så stort. Ja, men det har jag ju. Nej, men vi pratade lite innan och då sa jag att jag ville ha med dig i det här laget, men vad ska jag göra? Du håller ju aldrig nollan. Då blir det ju vid en Zetterström som är självklar. För det vi ska förklara för tittarna som inte var med oss inför studion är att ni fick tillgång till båda lagens spelare och sätta ihop er best of 11. Ja. Hade ni båda Jakob Wister? Ja. Jag gillar honom jättemycket som målvakt. Men han har några svagheter. Luftspelet till exempel på slutet, att han kommer ut och hjälper lite ibland. Men då litar han så mycket på sin reaktionsförmåga och de här sista bitarna. Så det är svårt att vara kritisk till en målvakt som håller nolla mot Djurgården borta, det kan man säga. Så att, jag gillar honom jättemycket som sagt. Mm. Hur summerar ni den här matchen? Ja, jag tyckte att han gjorde ganska bra själv. Alltså, jag tycker att Häcken är klart bättre än Djurgården i den första halvleken. Så tycker jag att det är Djurgården till de största delarna av den andra halvleken. De skapar tillräckligt mycket inläggslägen och är tillräckligt tunga tycker jag för att kvittera den här matchen. Men lite som kommenteringen är inne på, det visar så jäkla karaktär att komma härifrån. Häcken har inte vunnit på ett tag och få sätta sig här nu och fira med fansen och gå och lämna till två arena med tre poäng. Det är inte många lag som gör så oerhört imponerande. Mm. Det brukar ju vara så liksom när ett lag skapar så mycket chanser som Häcken gör i första, men man sätter inte dit dem. Och det brukar bli att det straffar sig. Det har Djurgården vänt på här många gånger, som de sa i kommenteringen också. Och det liksom var min känsla att Djurgården kommer naturligtvis komma ut och sätta klorna i dem direkt i andra halvlek. Frågan är om de kan hålla emot, och då sa jag till Irma nu som går prata. Alltså Häcken håller ju aldrig nollan liksom. Hur ska de verkligen klara av det här då? Men de hade lite på något sätt jobbat till sig marginalerna i första halvlek, för det är en väldigt, väldigt bra första halvlek. Och Djurgården kom in lite snett då i första halvlek. Även om jag inte tycker de var dåliga, så tycker jag ändå att de hade problem med Häckens sätt att spela. Sen kommer de ut som helt nytt och gör det jättebra andra halvlek i Djurgården. Och det är ju nära flera gånger, men nej, de hade inte jobbat till sig marginalerna så där som man kan göra ibland. Mm. Vi ska prata mycket mer naturligtvis. Vi har Per-Mathias Högmo på väg till oss här i studion. Vi ska prata om det som har varit idag, om matchen naturligtvis. Det blir fler intervjuer och vi blickar också framåt. Djurgården var obesegrat hemma. Idag kom förlusten. Häcken fortfarande obesegrat på bortaplan. Sändningen från Allsvenskan presenteras av Unibet, Lendo.se, Santander Consumer Bank och Däckteam. Släpp loss. Det är bara fotboll. Vi vill ju varenda jävla duell från början tillsammans! Yeah! Lite bakom kulisserna här. Det får man inte gå på mig. Nej, jag vet. Det är jävligt smart. Det är där, alltså. If Ryan goes, Percy goes at the same time. Du var väl inte så fotbollsintresserad innan? Nej, inte alls. Nej. Alltså, jag har inte ens berättat hur dålig koll jag hade. Målchans! Nej, han slänger sig! Det är varning, det är varning! Vill folk inte tro på oss, det är upp till dem. Men vi tror ju på det stenhårt här inne. Limlering utav! Spillaren måste ta ansvar för sin egen utveckling. Tror fan att våra träningar kommer bli bättre när vi fightar så här. Kom och bli läget. Det har inte gått upp den här. Kom igen. Helvete, vilken jävla man. Fan vad det är dåligt. Sändningen från Allsvenskan presenteras av Unibet, Lendo.se, Santander Consumer Bank och Däckteam. Seriefinalen nyss avslutad här på Tele2 Arena. Alexander Jeremejeff oerhört nöjd med den här tre poängen naturligtvis, och deppigt i Djurgården. Det är ju oerhört viktiga poäng som stod på spel i kampen om Lennart Johanssons pokal. Larsen med matchens enda mål för Häcken. Alltså tabellmässigt är ju en sak, men spelmässigt och inställningsmässigt och så här nu, vad betyder det här för guldstriden? Ja, men såklart så att Häcken går härifrån med en jättebra känsla, men och självförtroende att de kommer hit till Tele2. Men framförallt är ju de där tre poängen, för de flesta lagen, det kommer inte vara något lag nu som inte är hungrigt de sista matcherna, utan det kommer gälla att ta poäng där man måste helt enkelt. Och båda lagen har så tuffa scheman kvar. Så den här matchen satte verkligen tonen för hur framtiden kanske kommer bli för de här två lagen.
Vad känner du, Alex, inför upplösningen? Att det var en imponerande seger av Häcken. Och det här kommer ge en jätteboost. Och lite flyt för dem nu även att de har Sundsvall i nästa ändå. Jag säger det trots att Sundsvall vann idag. Det är liksom, man får landa lite den här matchen i att ändå, jag tror att de kommer vinna över Sundsvall. Och det är liksom, då blir det gärna sen att, sen rullar det på. Vilka man än möter så har man en skön känsla. Djurgården har en tuff match i veckan här nu, plus derbyt. Och sen så är det Malmö på det. Så de kommer ju känna sig lite mer stressade såklart av den här förlusten. För att kryssar hade varit helt okej för Djurgården. Men Häcken också AIK kvar, de har Malmö kvar, de har Göteborg borta kvar. Så det är ju, båda lagen har ju tufft schema. Ja, absolut. Det är mer att jag tänker när man kommer in i någon form av att man vinner lite så spelar det ingen roll vilka man möter till slut. Utan det är bara, har de kommit hit och liksom känna så här, vi åkte upp till Djurgården och vann. Varför kan vi inte vinna mot AIK borta? Varför kan vi inte vinna mot Malmö hemma? Det blir att man får bra kvitton på det här. Liksom. Mm. Jag får höra att Kim Bergstrand är nere hos dig, Dilsen. Ja, men precis. Kim, vad gör du för analys av den här matchen? Det var en väldigt jämn match. Där vi idag kortar sig stråt. De är bättre i första och vi i andra. Jag hörde på dig där i första halvlek att du redan där ville att ni skulle ha längre anfall. De kom i andra halvlek och det blev verkligen en match. Var det något ni hade pratat om redan innan matchen, att försöka få till den där matchbilden? Eller? Ja, men det är ju så vi alltid vill att det ska se ut. Nu blev det inte så, för vi hade lite för hög ambitionsnivå. Sökte liksom avgörande passningar lite för tidigt, lite för stressat. Och sen sänkte vi ner det lite andra och då blev det bättre rytm. Rent prestationsmässigt, tycker du det här 0-1 speglar matchbilden eller tycker ni är lika bra som Häcken nu? Jag tycker att vi är bättre i andra och de var lite bättre i första. Skadeläget då? Ni får två skador idag på mittfältet. Har du någon rapport om hur det ser ut med dem? Nej, det har jag inte. Jag vet faktiskt inte om Hampus gick ut för huvudet eller om det var något annat. Och Rasmus vet jag inte om det var kramp eller om det var en skada. Hur ser du då på det läget att eventuellt tappa två viktiga nyckelspelare i mitten? Ja, det är inte härligt. Nej, men tänker du att man kan skola om någon ytterligare, få in ytterligare där med det matchschemat ni har nu, eller? Ja, vi får väl börja med att se hur läget är, så tar vi det därifrån. Mm. Vad ser du som er största utmaning här framöver? Med det här täta schemat? Och... Nej, det är ju att vinna matcher. Det är liksom en ny utmaning hela tiden. Ja. Och vi möter ju bra lag konstant här nu, så att det krävs ju väldigt mycket. Vi får ingenting gratis. Det är alltid massor med saker som behöver vara på plats för att man ska vinna fotbollsmatcher. Det går ju inte liksom att peka på men det här måste vara bra och det här. Utan fotboll är en väldigt massa moment och väldigt massa spelare inblandade. Det gäller att få upp en helhet hela tiden. Men med tanke på hur läget är i ligan nu, där ni har förlorat två raka matcher kontra Europa, där ni går väldigt bra, ser du någonting att ni ska vikta det mer mot att satsa på de bästa spelarna i serien kontra Europa eller fortsätta köra på två fronter hela vägen? Men vi är tre poäng från serieläge i Allsvenskan, så det verkar jävligt dumt att ge upp det när det är fem matcher kvar, tycker jag. Nej, jag kan inte prioritera vad Djurgården ska göra. Det måste komma mycket, mycket högre uppifrån. Och Djurgården vill vara framgångsrika i båda ligorna. Så att det är det som gäller. Tack för idag. Tack. Så låter det från Kim Bergstrand. Många matcher att hålla koll på. Mycket att fokusera på naturligtvis och en tung förlust idag. Välkommen hit Per-Mattias Högmo. Och grattis till en imponerande match idag. Tack för det. Ja, hur går dina tankar nu? Nej, vi snackar mycket om Häcken och olika ting den här säsongen, men vilka spelare vi har, vilka fantastiska spelare vi har som står upp och utvecklar sig och tar hem en match idag på Häckenvis. Jag är väldigt stolt av dem. Vad är det som gör att de presterar så idag när det gäller som mest, skulle du säga? Vi har väl sett det genom hela säsongen att vi har haft en ganska god stabilitet på trots av att vi har ett relativt färskt lag. Vi har fått in en del nya spelare, men vi har en trygghet i våran grundspel och i måten vi önskar att spela fotboll på. Och det ser vi också här idag. Mm. Inför den här matchen, jag läste lite att man inte bara fokuserar på den här matchen, det är ändå de här sex matcherna kvar. Liksom. Vad kom ni hit med för känsla idag? Hur mycket fokus har det varit på just den här matchen med tanke på att det var Djurgården? Ja, men det är som, akkurat som du säger, att det är 18 poäng att spela om för den här matchen. Så vi gjorde det, vi kom hit och visste att det ingenting blir avgjort idag. Mm. Så det är 15 poäng efter den här matchen. Så vi förberedde oss på det lagtaktiska och se hur hvordan ønsker vi å angripe Djurgården på et best mulig sett. Mm.
första halvlek är ju en enorm halvlek skulle jag säga. Mm. Hur frustrerande var det att stå på sidan och inte, att ni inte gjorde några mål på de här chanserna? Jo, men det var väl det. Det syns vi var lite negativt idag. Det var ju netto på att vi gick, skåra fler mål i första omgång som du nämner, och också i andra omgång hvor vi får många möjligheter och näst sista passningar blir det för dålig kvalitet på. Mm. Så istället för att vi får 2 och 3 så lever kampen helt in. Mm. Du nämnde det att ni ville komma hit och göra det på Häckens vis, så vi hyllade er jättemycket inför er offensiv, och vi har lite bilder också som vi gärna vill att du skulle prata lite till om vi kan starta dem. Så många lag när man leder med 1-0 borta mot Djurgården börjar sätta den lite längre och bli lite mer försiktiga. Ni gör inte det, utan ni spelar er igenom de här lägena hela tiden. Vad tänker du i den här speluppbyggnaden? Hur vill du Häcken? Du stoppar den där, kan han ta den lite bak? Ja, här. Alltså, här är det ju, som du säger, vi spelar oss lös. Men här vill ju jag ha Romeo ut i bredden så vi kan spela oss igenom på den sidan. Mm. Och det är ju det som är nyckeln med våra åttare här. Att enten ligger de inne i fickan som ni ser här. Mm. Eller hvis Djurgården som prövar att stänga invändigt, hvis vi kommer utvändigt idag, så hade vi spelat oss loss och fått 2-1. Men du har rätt, vi spelar oss upp och in i åtta. Jag tror att på nästa klipp så får du, för här spelar ni ändå igenom på mittfältet och tar det framåt hela tiden. Ja. Men om vi går vidare till nästa klipp så... kan du få kika på det också? För det känns som att ni hittar exakt de uppspelen ni vill få i det här läget. För rätta om jag har fel, men kika på den ytan ni spelar igenom på nu. Ja. Stopp, ja. Och akkurat den vi vill ha, Romeo här, som från 8-position är truer om 2 och kan få den direkte. Mm. Men så ser vi också att motsatt 8 kommer in i en typ 10 och då är det väldigt vanskligt att fånga oss. Mm. Så det är ett väldigt gott klipp. Mm. Är det lite äggentanke här eller? Jo, men för en som har vuxit upp med Rosenborg i 10 år i Champions League, så det är klart att många av hans idéer lever vidare. Och han var ju hos Rinus Michel i Holland och hämtade inspiration, och det ser du i Bodeglimt, och en del av de faktorerna. Mm. Ser du också här. Absolut. Ja. Bra tv-expert skills också att bara styra så här. Kan vi stanna bilden där och frys vi där eller kolla där? Kredit till dig som har tagit fram det klippet också. God klipp. Larsen då som fick starta idag, hur gick tankarna där? Bra val med facit i hand uppenbarligen. Han hade en fin inledning i Häcken och så fick han 2 skador. Så det var varit lite av och på, men nu har han fått kontinuitet. Han spelade en träningsmatch här, kom in och fick 45 sist. Han kom ut till målchansen. Mm. 20 sekunder tog det. Ja, inte sant. Och här får han mål, men han hade ju 2 enorma chanser för det. Och det är hans stora forse. Så en bra match av han idag, absolut. Mm. En annan målskytt av Jeremejev, som har fullständigt öst in mål den här säsongen. Och har det liksom stagnerat lite? Finns det någon oro i det hos dig, hos honom, inför uppläsningen? Nej, överhuvudet inte. Idag gör ju Alex en vuxen jobb i förhåll till att vara targetspiss. Han håller i, han rister av sig och gör den jobben. Och sån är det ju att vara nere. Du må någon gång ta den delen av och då blir det ju mer kantarna våra som fick genombrud på det. För att stopparen står så hårt upp i Alex. Mm. Och det var lite det vi önskade, att dem stå upp där, och så kommer dybdelöparen från kant och 8-position. För visst var det att han var med mer i spelet än vad ni brukar använda honom just på det spelet. För att han har varit så kall och väntat och litat på eran triangel i mitten, och så har han stått och puffat in dem i boxen. Idag kändes det som du sa, han får fast den och liksom, ni får mer tid på honom. Så. Ja, det kampbilden mot Djurgården blir fort sån. Och så är ju Mikkel som inte var med idag, han är ofta en som kommer in där och som hittar de. Och det var ju någon små millimeter om att göra att de kan bli spelt igenom med en 2-3 anledning, men passningen var inte helt precis. Nej. Ni hade en diskussion. Ja, diskussionen där, vad handlar det om? Ja, så där har jag aldrig haft som tränare. Nej. Ingen som orkar diskutera med dig, Alex. Vad sa han så här mellan dig och Jeremie? Nej, här var det han brukte tid på domersituationen. Han ville ha frispark. Okej, okay. Han skulle fokusera på. Ja, det jobbar vi ju mycket med. Ikke sant? Vi vill att det ska gå snabbt, och då vill vi inte bruka tid på domaren. Det han gjorde för övrigt en solid jobb idag. Ja, ja. Men det var ett litet gult kort på dig också idag. Jo, men det var väl att jag var ute och visste i stämpling där. Så, ja, det lever jag gott med idag. Det var en fin kamp.
smart coachats också på slutet när de liksom, för Djurgården är ju tunga. De var nästan etta på varje fast situation och sen så tar de upp Danielsson på slutet. När kände du att 5-3-2 eller 5-4-1, när är det läge? För gör man det för tidigt så kan det också bli lite jobbigt. Så när kände du att nej, nu måste vi ta det? Det är ju, vi önskar ju inte att göra det. För vi önskar ju att kontra, så när motståndaren hänt upp så ska vi straffa den. Men så som idag när Romeo blev slutkört så hade vi inte något mer att sätta in centralt. Nej. Och de började att dubbla på kanten och då blev det väldigt naturligt att sätta in Tebo som jo, gjorde en jättegod match mot Hammarby och vi fick kontroll inne i boxen. Så. Med tanke på betydelsen av matchen, hur den blev och så här, och du som har varit i Djurgården, hur är det att komma tillbaka? Liksom? Jo, men som jag säger till ledaren här, det är en fantastisk resa de har haft nu. De har skapat en hemmaarena här med full hus och de presterar i Europa, vilket är positivt både för dem och för svensk fotboll. Så det är en viktig klubb och institution i Stockholm och i svensk fotboll vi ser här. Med tanke om man blickar framåt lite nu då, med tanke på att BK Häcken jagar klubbens första SM-guld. Vad krävs av dina spelare och dig nu framöver de här fem matcherna som återstår för att ni ska liksom klara av att hålla ihop det? Först och främst så gläder vi oss över att vi genom våra prestationer har kommit till en situation där vi kan vara med och slåss. Och det vill ju vara helt in. Nu handlar det om Sundsvall hemma på lördag och nullställa oss till den. Och jag syns väl, för att svara direkt på ditt spörsmål, att det så du idag. Mm. Alltså den attityden du ser idag, hvor det handlar om att vinna din duell, kampen i kampen, ta den med sig in, i tillägg till att fortsätta att utveckla vårt spelsystem. Vad ser du som den största utmaningen då? Jag ser väl egentligen att vi klarar att hålla oss frisk nu och släppa. Vi hade 4 avstängningar sist och vi fick några skador nu. Så vi klarar att hålla oss frisk, så är det den viktigaste förutsättningen nu. Att vi undgår skador nu i slutfasen. För de här gutterna är så professionella. De kommer på jobb allerede om 2 dagar och har lyst att bli bättre. Tack för Mattias för idag. Njut av den här segern nu. Tack för det. Det är spännande att få den här upplösningen. Ja, ja. Lycka till. Tack så mycket. Ja, tack. Det härifrån Per Mattias. Nu ska vi ta oss ner till Dilsen för skaderapport. Tack så mycket Karin. Ja, vi skulle ha fått fler intervjuer här, men det är behandlingar och annat som är i vägen. Det vi kan konstatera med Rasmus Schüller är att det rör sig om en bristning och Hampus Findell är en befarad hjärnskakning. Så låt se hur länge Djurgården kommer behöva klara sig utan de här 2 nyckelpjäserna på mittfältet. Tack så mycket Dilsen. Ja, bristning på Schüller. Oroväckande för Djurgården. Ja, verkligen. Alltså, man lägger till både Findell och Schüller i den här situationen. Det är ju klart att Schüller är så viktig i Djurgården. Jag vet att man säger att man har många att sätta in. Man har Banda, man har Šabović, men det är inte Schüller. De är bra spelare då och då, men om man ska sträva mot guldet, då är jag övertygad om att man behöver både Findell och Schüller. För vad händer om Banda eller Šabović skadar sig då nu framöver? Då finns inte så många att sätta in. Så jag tycker inte Schüller har sitt bästa år i Djurgården, men den nivån är fortfarande tillräckligt bra för att vara avgörande på Djurgårds mittfält, tycker jag. Om man tar Findell så är ju det en situation som blir olycklig, han får en smäll idag. Det här, du sa inför matchen att vi pratar mycket, är föräldrar med trötta eller inte liksom. Att det här händer med Schüller, nu ser vi bilder på Findells situation visserligen. Vi får ju se hur det är med honom då framöver. Men det som händer med Schüller idag, är det ett tecken på trötthet? Ja, men det är en muskelskada. Ja. Och då är det där såklart att musklerna har inte riktigt återhämtat sig, man har gått på max och då blir det så. Samtidigt ska vi komma ihåg att det är slutet av säsongen också. Det vore ju konstigt om det spritt i varenda ben hela tiden. Alltså, på något sätt så är det ju att man ligger på gränsen hela tiden. Han har ju haft det lite hela säsongen kan jag tycka. Findells skada, det är ju mer otur. Ja, det är nock bara typ så. Men baksida är, det kommer av att man är sliten helt klart. Och då är det ju allt ifrån, det är ju omöjligt att stå och spekulera här alltså exakt, men jag skulle säga någonstans mellan 3 och 6 veckor beroende på hur stor den är. Men som sagt,
man vet inte hur stor den är. Och det är blödning nu, så man får titta om en, två dagar. Mm. Och då ser man det. Sen är det klart det är skillnad också för de spelare som har gjort landskamper på uppehållet. Och som han har gjort till exempel. Mm. Men du brukar säga det också, Axel. Till slut, det kommer ske några sådana här skador i slutet av året. Annars har man inte gjort allting rätt. För det kommer ske sådana här bristningar i slutet av säsongen. Och då är det väl vilka trupper är bäst rustade. Jag tycker Djurgården är jättebra rustade. Men om det skulle vara både Findell och Schiller. Mm. Men belastningen är ju högre nu med tanke på att de spelar i Europa också. Såklart. Mm. Jo, men sen är det ju... Alltså, jag tänker som tränare att fram till typ omgång 25, då liksom är man väldigt noga med alla sådana saker. Nu är man i ett läge att man kanske får offra någon, om du förstår vad jag menar. Inte att de får spela om de är skadade eller sådär, men spelarna kommer inte säga att känner mig lite sliten. Och då hade jag sagt, men du börjar, vi kör från början, så får du säga till i tid istället. För det finns inget att spara på. Nej, alltså, vad hjälper det Djurgården om de har alla friska när säsongen är slut, men det kostar dem ett par matcher. Det är bättre att spela de bästa så mycket man kan. Och så får man ta några som åker iväg på vägen. Det är inget kul, det är inte där man vill. Men i det här läget, så som Irma säger, han är otroligt viktig för Djurgården på sitt sätt att vara. Han är som en länk från tränarbänken ut och kan styra och ställa på ett bra sätt. Ja, då vill man ha han så mycket som möjligt på planen. Så är det bara. Mm. För annars kan man byta ut han, och som jag sa, en halvtimme kvar kanske, för att göra ännu mer offensiv trea. Liksom. Men han är så smart som man vill ha honom. Och då kan det bli så här ibland. Men det är liksom, man får ta en chans ibland. Mm. Ja, två tunga avbräck för Djurgården idag, alltså Schiller och Findell. Vi tar oss en sista gång till er då, Niklas och Anders. Ni har fått pusta ut lite. Ni hade en hel del att göra den här matchen. Ja, det var en svettig andra halvlek. Det var det. En enorm anstormning från hemmalaget. Vi ska titta på de där bilderna alldeles strax. Men vi fastar lite grann i samma sak som ni är inne på. Vi har ju haft Dalin, målvakten i Malmö, spelade vidare efter att ha fått en ganska tuff smäll mot huvudet. Milosevic kom tillbaks lite för tidigt kanske i AIK. Här spelar ju Findell ändå vidare ganska länge efter den där smällen. Ja, det är alltid där. Så det där är en chanstagning kanske, eller vad ska man säga, man litar på spelaren i det fallet, och det kanske man inte ska göra, utan man får plocka av dem direkt för att det kan bli så mycket värre, som i Dalins fall till exempel. Och vi ser här också Schüller känner sin kropp, han säger direkt att det här är ett byte. Vi har Rygaard som hade lite känning i vaden. Då spelar inte han idag, trots att det är en jätteviktig match. Och det är nog smart i förlängningen, för att som Axén säger här, 3-6 veckor, då är det hela säsongen som Schüller kan vara borta. Ja, återstår att se när Djurgården har tittat närmare på det där, vad det kan vara. Dessutom Gustafsson då, och Rygaard i Häcken för den delen, när de kan vara tillbaka. Det är då, och nu var nyss, eller vad vi nu ska säga om vi ska parafrasera Jan Andersson. 1-0 till Häcken borde det nästan ha varit efter en halv minut. Ja, precis. 20 sekunder närmare bestämt, och sen hade man det här läget, samma spelare, Larsen, som kommer igenom och gör det egentligen bra, men han får ett extra touch för mycket där som han blir tvungen att ta. Sen försöker han chippa upp det, men Ivan Zetterström är lugn i målet. Och sen den här situationen, vi har tittat på den många gånger nu. Ekdal vill ha frispark där mot Jeremejeff. Det är möjligt att det är en arm som vi inte riktigt uppfattar där, eftersom Jeremejeff täcker sig själv så att säga. Men det blev ingen signal, det blev istället mål. Larsen, tredje gången gilt. Ja, precis. Den skulle han inte missa, men det är väldigt bra sätt av Sadik som sätter in den. Ingen offside och bra aggressivt spel av Häcken som var starka i första halvlek. Och starka i den andra halvleken med emfas och utropstecken var Djurgården, som ju via Radetinac till exempel hade det där fina läget strax efter pausvila. Som så ofta är det Radetinac som höjer temperaturen för Djurgården, kliver fram och jobbar stenhårt. Det här är smart avslut, försöker vika tillbaka den när den kom ifrån. Bra av Amson. Var ju snudd på spel mot ett mål, även om det fanns ett par uppstickarsituationer för Häcken i den andra halvleken. Men det var ju verkligen parterrläge, belägring, kalla det vad ni vill. Djurgården mot Abrahamsson i det där målet. Danielsson med den där fina nicken till exempel. Här är en av få Häckenchanser. Den är inte dålig å andra sidan. Hammar på hörna. Nej, precis. Han kom upp väldigt fint där. Använder armarna lite grann på Edvardsen, men... bra räddning sen av Edel Zetterström. Men det var väldigt få gånger vi såg Häcken upp i Djurgårdens anfall. Daniel Sonja på hörna gjorde ju mål i torsdags. Ja, väl tajmad. Otroligt väl tajmad löpning. Bra spär. Sen kommer han rätt där också till bollen. Titta på klockan nu och
Ekdal. Ja, han är inte helt i balans. Det är inte det bästa läget, men det är ett okej läge. Ja, det är det. Det är ett bra sätt att få ner den här andra bollen. Och sen får han första touchen okej, men den studsar lite för nära. Foten ser ut som, och där får han ingen pendel. Det räckte för Häcken. Ja, och sen var ju Widell Zetterström också på röjd i offensivt straffområde innan vi var klara med det här. Och Jeremejeff till slut fick vråla ut sin glädje över 3 poäng. Vi tittar på ytterligare siffror och konstaterar att högst upp är det jämnt. Sen rasslar det på med fördel Djurgården, och ganska stor sådan också. Ja, det blir en match som blir... När först ett lag gör mål så lägger de sig på försvar, och då blir det också att det andra laget får mycket större siffror. Lade de sig på försvar? De blev ju nedtvingade dit av Djurgården. Ja, men det kan man säga också, att de blev nedtvingade av Djurgården som är otroligt tunga när de sätter fart, och de kom till inlägg. Men Häcken känns ju också rätt så trygga med de försvarare de har där inne. De nickade undan, det blev inte de allra klaraste lägena, så att man får ändå säga att de lade sig lite mer på försvar. Jag tror att de hade velat ha, vi hörde också hur man sa här tidigare, att man ville ha lite mer kontringar. Det fick man inte. Jag tror de orkade inte helt enkelt stämma ut. Djurgården var obesegrat på hemmaplan. Det är man inte längre. Häcken är däremot fortsatt obesegrat på bortaplan. Kan bli första lag att lyckas med det i Allsvenskan sedan 1972. Då var det AIK och Örebro SK som stod för den bilden.